Då hörrni, är det dags att köra igång förhandlingspass nummer 6. Och jag förklarar det härmed för öppnat. Och då går det bra att lämna in sina lappar och begära ordet. Vi har fått en dagordning till det här förhandlingspasset. Kan vi arbeta efter den? Svar ja. Och vi har en röstlängd och det är väl den som är anslagen där ute som vanligt. Då kör vi den. Sen har vi tjänstgörande delegation och då ska vi bara leta i alla våra papper här så vi hittar rätt. Och då ska det vara så att det är justerare, är Mattias Sundin, Carina Boberg och Mats Siljebrand. Bra. Och då är det då jämna, det är ett jämnt förhandlingsplats och då är det lag 2 som är rösträknare. Kan vi besluta enligt med det? Fatima Svano, Axel Darvik, Ida Lind och Johan Sandberg. Svar ja. Då gör vi så att vi lämnar ordet till utskottets ordförande. Är det Ismail? Varsågod. Tack för ordförande. Utskottet för rättspolitik diskuterar de samtliga 87 punkter. Och i 85 punkter så har vi gått på partistyrelsens linje. Men däremot så i 2 punkter så har utskottet gått emot partistyrelsens linje. Dels gäller motion H41 om att Folkpartiet ska verka för att äktenskapet i juridisk mening blir strikt civilrättsligt utan en blandning från kyrkan eller samfund. Där partistyrelsen föreslår avslag medan utskottet gick på att bifalla den motionen. Och sen är det motion H52 om att det som erhållits i arv och gåva ska vara enskild egendom såvida inte makarna eller makarna genom äktenskapsförord avtalat annat. Partistyrelsens förslag på motionen är att avslå medan utskottet gick emot partistyrelsen och tycker att det ska bifallas. Det är de 2 avvikelserna så att säga för ordförande. Tack. Tack så hemskt mycket. Då går ordet till partistyrelsen Johan Persson. Tack fru ordförande. Vi hade ett mycket bra samtal och diskussion i utskottet. Vi behandlade de centrala frågor som gäller den liberala rättsstaten. Få saker kan ju påstås vara så viktigt för ett liberalt parti som att garantera att den tanke som lever vidare genom att man överlåter våldsmonopol och rättsskipning på staten, att detta fungerar effektivt och att det fungerar just på ett rättssäkert sätt. Vi har ju gått igenom mängder av motioner, många väldigt viktiga. En hel del besvaras, något avslås, några bifalls. Det handlar om allt från att vi ska möta unga tidiga och tydliga insatser, förebyggande arbete. Tanken är ju att första brottet ska vara sista brottet, framgår med all tydlighet här. Vi har många motioner som handlar om en välfungerande svensk polis. Här finns det mer att önska. Vi går igenom krav på bättre kontroll, vi går igenom krav på bättre organisation, ledarskap och etik. Vi har också flera punkter som gäller att vi ska med kraft bekämpa grov brottslighet. Den brottslighet som ägnar sig åt att kränka andra människors integritet. Och naturligtvis så är det ju så att flera av de här motionerna berör den eviga målkonflikt som vi liberaler är bäst skickade att balansera. En målkonflikt ibland mellan effektivitet och integritet, balansen mellan rättssäkerhet, integritet och effektivitet. Svåra avvägningar, men jag tycker att utskottet i allt väsentligt har kommit fram till väldigt kloka avvägningar. Som Ismail sa så har vi på 2 punkter från partistyrelsen förlorat i utskottet. Jag tycker att partistyrelsens ståndpunkter är väl värda att försvara. Det gäller dels frågan om civilrättsliga äktenskap. Jag tillhör dem som aldrig möter någon människa som tycker att det är ett problem i Sverige att man kan få gifta sig i kyrkan och att detta att det har rättslig grund så att säga. Att man inte behöver gå någon annanstans. Vi behöver inte svara tycker jag på en fråga som väldigt få människor har ställt. Jag förstår de principiella invändningarna som förs fram.
Här yrkar jag alltså bifall på partistyrelsens förslag. Samma sak gäller den fråga som handlar om rättsverkning av äktenskap. Vi liberaler tror ju att det är viktigt att man kan få välja hur man vill leva tillsammans. Vi har ju möjlighet att leva som sambos, det har vissa rättsverkningar, men om man gifter sig får det andra. Och därför tycker vi att den nuvarande ordningen vad det gäller äganderätt till egendom i ett äktenskap ska bestå och yrkar därför också bifall till partistyrelsen på denna punkt. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet till Benny Lidholm och därefter till Jan Jönsson. Tack så mycket. Jag mötte en partistyrelseledamot här utanför innan förra passet och han sa till mig så här att om det är någonting jag kommer komma ihåg från det här landsmötet så är det att du Benny, du är bara provocerar hela tiden och reserverar dig. Och det här med provokation, det är någonting som jag faktiskt inte pratar lite om just nu. Det finns en motion, H32, punkterna 46 och 47 i utskottets förslag som handlar just om brottsprovokation. Vi har ju enligt Europakonventionen som numera utgör svensk lagstiftning en rätt till rättvis rättegång. Och den rätten, det vill säga att en enskild medborgare som kanske står inför rätta för ett brott som han eller hon kanske har begått ska ha rätt till en rättvis rättegång, den ligger faktiskt i konflikt med brottsprovokation. Eller tvärtom till och med. Vad är då brottsprovokation? Jo, det handlar om att polisen framförallt försöker provocera fram ett brott som inte annars hade begåtts och sen så straffar man personen för det brottet. Det tycker motionen är fel och vill att landsmötet ska uttala att det inte ska förekomma. Bevisprovokation då? Jo, det handlar om att polisen för att redan begånget brott provocerar fram bevis för att kunna fälla för brottet. Det kan man ju tycka är kanske lite bättre än brottsprovokation. Men faktum är att det är också i konflikt med rättvis rättegång. Det finns ett exempel, till exempel med den maffia-relaterade personen som polisen lurade under ganska grova omständigheter att tro att han skulle bli mördare utav den ryska maffian för att sen provocera fram ett bevis. Jag tycker inte att liknelsen är så långt bort ifrån någon form av tortyr. Även om det inte är en fysisk tortyr så är det någon form av psykisk tortyr för att få fram bevis. Det ligger i konflikt med presumtionen oskuldspresumtionen. Så att jag undrar varför inte partistyrelsen egentligen föreslår ett bifall till den här motionen. Anser Johan Persson till exempel att det ska förekomma brottsprovokation och bevisprovokation i svensk rättsväsende? För det ligger verkligen inte i linje med en liberal rättsstat. Tack. Tack för det. Då går ordet till Jan Jönsson och därefter Per-Allan Orbeck. När partistyrelsen argumenterar för drogtester i skolan anför man att testens syfte är att få fram information som är nödvändig för att socialtjänsten i sin tur ska kunna sätta in rätt insatser. Problemet med den argumentationen är att den inte stämmer med skolans anmälningsplikt. För enligt socialtjänstlagen så räcker det med en misstanke eller oro för att en elev tar droger för att anmälningsskyldigheten för lärare ska träda in. Jag är själv speciallärare för elever med omfattande social problematik. Jag känner inte att behovet finns om man har tydliga rutiner. När vi har oro eller misstanke, då kallar vi snabbt elev och föräldrar till möte, berättar vad vi tror och rekommenderar att man genast åker till Maria Ungdom som är Stockholms missbruksklinik för unga. Och jag har aldrig varit med om att någon har tackat nej. Och skulle de ha gjort det skulle de förmodligen inte ha ställt upp på frivilliga drogtester. Jag känner inte heller att det är en uppgift som vi i skolan ska sköta. Vårt uppdrag är utbildning, inte missbruksbehandling. Det sköts på ett mycket mer integritetsvärnande och professionellt sätt av hälso- och sjukvårdens specialister. Jag vill också framhålla att elevernas alkoholvanor snarare än droger mycket oftare ger anledning till stor oro. Och för det har vi inte krävt några tester. Så min slutsats är att drogtester inte är något som skolan ska syssla med och med tydliga rutiner på skolan så finns inte heller något behov. Värnandet av elevernas integritet väger i detta fall mycket tungt. Därför vill jag yrka bifall till motion H23. Per-Allan Orbeck, därefter Per-Åke Fredriksson. Vid millennieskiftet så skildes kyrkan ifrån staten. Det var ett bra beslut. Nu är det dags att skilja staten från kyrkan.
Att överlåta vigselrätt till kyrkor och samfund, det är inte förenligt med principen om den sekulära staten. Det var en tid när kyrkan var statens förlängda arm, men den tiden, den är definitivt förbi. Det ligger dessutom en inneboende motsättning i att fria kyrkor och samfunds vigselceremonier kommer att utgöra en form utav myndighetsutövning. Det finns samfund som av olika skäl inte beviljas vigselrätt. Och det går inte att acceptera att staten tar rätten att betygsätta samfund och ge vigselrätt bara till vissa samfund. Lösningen på de här problemen, det är att äktenskapet juridiskt blir civilrättsligt. Och därmed avskaffas vigselrätten för kyrkor och samfund. Och det blir en tydlig gränsdragning mellan det som är den offentliga myndighetsövning och det som är samfundens inre verksamhet. Det här innebär ju inte på något sätt att de ceremonier som kyrkorna har när det gäller vigsel, det är naturligtvis fritt fram att med Mendelssohns bröllopsmarsch lova att älska varandra i nöd och lust till dess döden skiljer oss åt. Jag yrkar bifall till utskottets yttrande över motion H41. Tack för det. Då är det Per-Åke Fredriksson och därefter Mats Elkott. Tack så mycket, ordförande. Jag skulle vilja yrka bifall till motion H39, vilket också är utskottet och tillika partistyrelsens förslag. Det handlar om att liberalisera skuldsaneringslagen. Sverige har västvärldens nästan hårdaste lagstiftning kring vad det är skuldsanering. Och det är egentligen, har det inte lett till något annat egentligen, att vi knäcker människor i det här landet. Vi hjälper faktiskt inte människor att få en ärlig chans att komma tillbaka. Jag vet att alla i alliansen inte är lika pigga på att ändra den här lagen. Och jag tycker att det är bra att vårt parti sätter ner foten i den här. För vi ska inte ha en lagstiftning som knäcker och hjälper människor, utan vi ska ha en lagstiftning som hjälper människor. Så jag yrkar bifall till motion H39. Tack för det. Då var det Mats. Ja, tack. Ja, det är punkt... LKT och därefter Marie Wahlgren. Det är punkt 38, motion H25. Grov fridskränkning och grov kvinnofridskränkning är allvarliga brott, vilket innebär att det är rätt långa preskriptionstider. Brotten består av flera gärningar. Det måste vara minst tre, ofta misshandel i flera fall. Det är svårt att utreda de här brotten. Det tar lång tid, bevisningen kan vara problematiskt. Nu har höga jurister beslutat att varje gärning ska ha sin egen preskriptionstid, vilken ofta är kortare än själva brottet. Vilket betyder att många grova kvinnofridskränkningar och grova fridskränkningar inte kommer att åtalas. Jag kan inte se någon rimlig anledning till att brott som främst drabbar kvinnor ska ha en kortare preskriptionstid än andra brott som är lika allvarliga. Partistyrelsen hänvisar till landsmötet 2009. Men vad har hänt sedan dess? Ingenting vad jag vet. Jag yrkar bifall till motionen. Tack för det. Då är det Marie Wahlgren, därefter Jens Sundström. Man behöver inte gifta sig, men vi kommer nog alla att dö någon gång. Därför förvånar det mig lite grann att utskottet har valt att så att säga modernisera lagstiftningen mellan makar, men inte alls tittat på möjligheten att vi själva får bestämma vem som är av oss. Jag står på partistyrelsens linje när det gäller avslag av motion H52. Det är säkert så att den förändringen som motionären föreslår skulle leda till att man löser vissa problem. Men i gengäld så skulle man bara skapa nya på ett annat sätt. Och därför är det inte rimligt att göra på det här sättet. Däremot så skulle jag också vilja yrka på bifall till motion H54. Det är inte rimligt att man inte ska som individ få styra vad som händer också efter att man själv dör.
Jag ska ha möjligheten att till exempel skydda mina minderåriga barn så att de kan få bo kvar i det hem som de bor i när jag dör. Och så att inte en 35-40-åring kan tvinga dem att lämna det hemmet därför att man är särkullsbarn och tvingar ut rätten till sin laglott. På samma sätt ska man kunna skydda sin 88-åriga sambo eller fru från att en 60-åring kräver ut sin laglott. Bifall till motion H54. Tack, då är det Jens Sundström och därefter Roger Haddad. Aldrig trodde jag att jag verkade i ett så nämndemannafientligt parti. Eller rättare sagt, aldrig trodde jag att det här partiet hade en så nämndemannafientlig partistyrelse. Jag talar inte till er, kära landsmötesombud. Jag talar inte till motionärerna. Därför att när det gäller nämndemannasystemet, nämndemännen är ju våran bild, de som personifierar det allmänna rättsmedvetandet i rättssystemet. Då har vi faktiskt motioner som sträcker sig från högt till lågt, från höger till vänster. Men det gjorde också att partistyrelsen har verkligen försökt kuppa igenom ett avskaffande av nämndemannasystemet. En minskning av antalet nämndemän i de mindre instanserna kanske inte är lika allvarligt som att ta bort dem i de högre. Det är i de högre instanserna vi har haft incidenter med domare som har hamnat väldigt långt bort från det allmänna rättsmedvetandet. Domare som har kommit fram i efterhand att de har haft synpunkter i linje med att kvinnor som har blivit våldtagna faktiskt får skylla sig själv om man inte är rätt klädd. Nämndemännen är som viktigast ju högre upp i rättssystemet du kommer. Min hållning i den här frågan har jag specificerat i ett särskilt yttrande på sidan 318 i programmet som jag också vill att landsmötet uttalar. För som jag sa så spretar motionerna åt alla möjliga håll. Men ska vi ha en vettig, enhetlig linje i den här frågan, då tycker jag ni ska titta på mitt yttrande på sidan 318. Sen en helt annan fråga. Jag tillhör ju de som anser att det är dags att vända blad och avskaffa kungahuset. Men det är ju inte en särskilt prioriterad fråga. Men när vi kommer då till civiläktenskapet och när vi kommer till den tossiga motionen H52 kring arvsrätt, kring vem som ska ha ägandeegendomen när man gifter sig, då känns det ungefär likadant. Civiläktenskapet, ja, vi kan väl införa det, men vem ställer frågan? Vilket behov är det att vi har av det? Och framförallt H52, den måste ni avslå. Den ger fruktansvärda konsekvenser där vi inte kommer i efterhand kunna veta vem som äger vad. Vi har ett bra system idag. Har ni inte gjort upp någonting delar vi lika, och annars skriver ni ett äktenskapsförord. Tack. Då var det Roger Haddad och därefter Johan Persson. Fru ordförande, landsmötesombud, jag vill först försvara rätten att genomföra frivilliga drogtester i första hand på gymnasieskolan. Det är viktigt att lärarna, rektorerna får ett politiskt stöd att det här ska vara möjligt. Och vid misstanke så har ju också lagstiftningen skärpts upp att man ska kunna genomföra drogtester. Vi brukar ha en hel del åsikter om ungdomarnas rökvanor, om man får inte röka utanför skolans entréer och så vidare. Och det här är ett problem som många lärare tar upp. Och de behöver allt stöd även i lagstiftningen att förebygga droger på skolan. Det tycker jag är viktigt. Men på det här området så har jag en avvikande åsikt än majoriteten i partistyrelsen. Det gäller närpoliser. Där jag vill yrka bifall till motion H6. Det är jätteviktigt med lokal närpolis, närvarande permanent lokalpolis ute i stadsdelar eller geografiskt spritt. Partistyrelsen har tidigare både 2002 och 2006 drivit denna linje stenhårt för att 2010 års valmanifest göra en hel omvändning. Så frågan är, varför tycker inte partistyrelsens majoritet att vi ska verka för fler närpoliser? Det behöver inte vara just antal poliser, men just den verksamheten. Vi har 20 666 poliser idag. Men varför har vi fått färre närpoliser som det såg ut för 10 år sedan? Begreppet närpoliser finns visserligen kvar, men det är inte längre den här lokala stationen med 2-3 poliser som syns i vardagen, utan det har blivit ett organisatoriskt begrepp. Tack. Tack för det, Roger. Det är Johan Persson och därefter Jan Ertsborn. Tyckte Roger hade argumenterat mycket väl vad det gällde vikten av att man i skolan för en H52
hård kamp mot att droger ska möta unga människor där. Och det är väldigt få människor jag har träffat som har fastnat i drogberoende som har känt att skolan och andra aktörer var för tidiga och för tydliga att stoppa de första kontakterna med droger som sedan har fört en ung människa ner i fördärvet. Däremot håller jag inte med Roger om frågan om närpoliser. Jag tycker det är väldigt viktigt att vi fortsätter på den utvecklingen. Vi har nu slagit rekord i att öppna nya poliskontor. Vi har väldigt allt mer förankrade lokala poliser. Men när nu polisen står inför stora omgörningar så är det inte helt säkert att det är än fler närpoliser just som är det viktiga. Utan det kan finnas andra enheter som är väldigt viktiga att komma ut på utryckningar till exempel och så vidare. Så att där yrkar jag verkligen bifall till både utskott och PS. Tack. Var det tiden var slut? Betyder det att du knackar? Det har inte ändrats utan här. Nej, det är så. Precis. Det är det här som på minuten, vet du, att man får inte tveka och man får inte upprepa sig. Så kör man. Ja. Varsågod Jan Ertsborn, därefter Ragnhild Kjellberg. Tack fru ordförande, kära folkpartister. Juridik är svårt. Jag ska försöka nu förklara motion H52 med ett exempel. Marianne, en kvinna i 35-40 års ålder, kom till mig för ett antal år sedan för att skiljas och få hjälp med det. Hon och hennes man ägde en villa. Hon hade dessutom en fritidsfastighet på Körn. Den hade hon ärvt på grund av att hennes båda föräldrar plötsligt, olyckligt, tragiskt hade omkommit i en trafikolycka. Hon hade inte skrivit några äktenskapsförord. Föräldrarna hade, som ni förstår, inte skrivit något testamente. Hon ställde frågan, måste jag nu dela denna fritidsfastighet med min man i skilsmässosituationen? Och jag svarar, ja, så är lagstiftningen. Min motion H52, som utskottets majoritet vill ställa sig bakom, innebär att man ändrar lagstiftningen så att om man inte har skrivit någonting, inget äktenskapsråd, inget testamente från föräldrarna, så blir en ärvd fastighet enskild egendom och Marianne skulle kunna behållit sin fritidsfastighet på Körn och delat övrig egendom med sin man. Ni som har varit uppe i debatten, det jag har hört ifrån utskottet, det jag har hört av andra här, har talat om arv. Det här är ingen arvsfråga. Om Marianne hade avlidit så hade hennes man ärvt både permanentbostaden och all annan egendom och fritidsfastigheten alldeles oavsett dagens lagstiftning eller om vi ändrar det enligt min motion. Det är alltså inte arvssituationen som på något sätt förändras. Det är inte heller någonting som förändras under äktenskapets bestånd, utan det är vid delningen, vid skilsmässosituationen. Och jag tycker det är allra högsta grad rimligt att man ska få behålla den fritidsfastighet som Marianne hade fått. Tack. Tack för det. Då är det Ragnhild Kjellberg och därefter Madeleine Sjöstedt. Ordförande, landsmötesdeltagare. Tillbaka till närpolisen. Jag yrkar bifall på motion H6. Och det att verka för att det ska finnas fler närpoliser. Det var någon som tidigare sa att det är att-satsen som vi ska ta ställning till. Och det är tydligt att den här motionen, den har ju sin bakgrund i den verklighet som vi har ute i våra kommuner. En verklighet med växande utanförskap och otrygghet. Jag var på besök på en stor gymnasieskola i Västerås här för några dagar sedan. Och då var det en elev som sa, det är mycket lugnare nu när polisen kommer in här lite då och då. Vi behöver en synlig polis. Och det vi behöver den för att bryta utanförskap och för att öka tryggheten. Och vi vet att den är brottsförebyggande med synliga poliser. I svaret från partistyrelsen så står det att vi idag har fler poliser än någonsin och det tycker jag är bra. Och så får vi höra av Johan Persson också att vi ska avvakta för att se hur man ska använda dem. Men tycker vi att det är viktigt med synliga poliser och tror vi på polisens förebyggande roll och möjligheter, ja då ska vi bifalla den här motionen för den säger att man ska verka för fler närpoliser, det vill säga fler poliser som är synliga. Tack för det. Då var det Madeleine Sjöstedt och därefter Fredrik Malm. Ja, jag tycker att Folkpartiet under senare år har tagit väldigt snabba steg mot det som jag tycker är de liberala grundvärdena. Men jag ser i rättspolitiken vissa saker där jag tycker att vi måste hålla fanan mycket högre än vad vi gör idag.
Det jag vill prata om idag är drogtester på unga människor. Någon sa, nämligen partistyrelsen, att man ska bekämpa brott som kränker andras integritet. Det är särskilt allvarligt. Det håller jag verkligen med om. Det är ett mycket allvarligt brott att kränka någon annans integritet. En av de allra allvarligaste brotten mot människors integritet är den kroppsliga integriteten. Den är skyddad i Europakonventionen, den är skyddad i konventionen för de mänskliga rättigheterna och den är skyddad i barnkonventionen. Därför att barnens integritet är ju ännu mer skyddsvärd eftersom man är försvarslös och behöver extra skydd. Därför blir man ju väldigt förvånad när man läser att Folkpartiet tycker att det är bra med slumpvisa drogtester i frivillig form i skolan. För det första man kan fråga sig, hur frivilligt är detta att skriva på ett papper där man säger att detta kan hända? Att man ska alltså utan misstanke komma kunna gå på ett barn och säga nu ska vi drogtesta dig. Jag tycker att det är ett mycket stort ingrepp. Jag tycker också att det antyder en attityd som är vi och dem. För jag undrar hur många i den här salen är beredda att skriva på ett papper där man ger carte blanche att göra detta mot ens egna barn. Nej, för man tänker att det är någon annans ungar. Jag tycker att ändamålen helgar aldrig någonsin medel och framförallt inte vid Liberalt parti. Drogtester utan misstanke och gjorda av skolan är faktiskt övergrepp. Bifall H23. Tack. Tack för det. Då är det Fredrik Malm och därefter Hedvig Kastenholm. Tack så mycket, fru ordförande. Jag vill säga några ord om motion H41 som rör civiläktenskap. Min uppfattning är att landsmötet bör bifalla den motionen, alltså bifalla utskottet. Det handlar i grund och botten om två saker. Å ena sidan ska alla människor vara lika inför staten. Å andra sidan ska inte staten kunna tvinga ett religiöst samfund att viga någon som de faktiskt inte vill viga. Av det enkla skälet att alla är nödvändigtvis inte lika inför en frivillig ideell förening, va? Eller ett samfund, eller inför Folkpartiet för den delen. Liberaler så att säga är lika inför Folkpartiet, men en socialist har inte så mycket att hämta i den här församlingen. Och då är det så att alla är lika inför staten, men staten kan inte tvinga de religiösa samfunden. Om man då skapar en lagstiftning som i grund och botten bygger på att alla har rätt att ingå äktenskap, men vissa samfund inte är beredda att viga alla, då har vi ett problem här. Och jag tror för legitimiteten i detta är den bästa vägen att gå att införa ett system där man skiljer på den civilrättsliga akten och själva välsignelsen av äktenskapet. Och det betyder att alla genomför borgerlig vigsel och sen så får man ha precis vilka ceremonier man vill. Detta har missuppfattats i debatten och folk tror att nu ska man inte få gifta sig i kyrkan längre. Ingenting kan vara mer fel. Detta är ett sätt att faktiskt uppvärdera religionsfriheten och tillerkänna de fria samfunden deras faktiska rätt att också bestämma över kyrkan. Vi ska inte gå in och tumma på religionsfriheten. Däremot ska vi behandla alla människor lika inför staten. Den utredning som ledde fram till den könsneutrala äktenskapsbalken behandlade aldrig på ett riktigt bra sätt, tycker jag, idén om civiläktenskap. Den som egentligen drev fram det här i debatten var Göran Hägglund, för att han förstås utifrån sina utgångspunkter ville undvika det som sen blev. Men det är viktigt, tycker jag, att Folkpartiet ska kunna ta ett steg här och faktiskt ställa sig på barrikaderna för civiläktenskap, så kan vi kanske baxa den här frågan framåt ett steg till om ett decennium eller två. Tack. Tack Fredrik. Då var det Hedvig Kastenholm, därefter Jonathan Matchnick. Ja, jag vill prata om punkt 50, motion H34 yrkande 1, surprise, surprise, datalagringsdirektivet. Ni kanske börjar bli trötta på det här. Jag är också lite trött kan jag säga. Vi har diskuterat de här frågorna väldigt, väldigt länge. Jag tror att Folkpartiet i stort missuppfattar hur grundläggande de här frågorna är. Den nya tekniken som har kommit gör att saker som tidigare varit omöjliga nu är möjliga. Och då tänker man, vad bra, då kan vi göra dem. Tidigare har det inte varit rimligt att registrera vem som skickar brev till vem och när. Men nu kan man helt plötsligt registrera alla mejl. Och då tänker man, då gör vi det i datalagringsdirektivet. Bara för att det går att göra någonting betyder inte att det är okej att göra det. Integritet ska alltid vägas mot säkerhet. Men integriteten väger alltid tyngre. Och jag undrar om Johan Persson anser att den påstådda säkerhetsvinsten med datalagringsdirektivet uppväger hur integritetskränkande det är. Det gör inte jag i alla fall, och det gör inte LS och det gör inte Liberala ungdomsförbundet. Vi säger att gör om, gör rätt och rösta nu för att Folkpartiet ska verka för att datalagringsdirektivet rivs upp och omförhandlas.
Tack. Då är det Jonathan Marsnik och sen Anna Mårtensson. Ja, jag kan inte annat än att instämma i Hedvigs inlägg. Och jag vill inte gå in och upprepa samma sak som hon har sagt. Men jag vill förtydliga att Liberala ungdomsförbundet är väldigt aktiva i de här frågorna just för att vi är oroliga. Vi tycker att det är viktiga frågor och vi är oroliga för att partiet går mot en väg i integritetsfrågorna där vi sviker individen och sviker liberalismen. Vi vill verkligen oroa oss för den här utvecklingen och vill se en annan väg. Och vi tycker att det är tråkigt att vi får ett så litet ideologiskt gensvar från partistyrelsen och efterfrågar mer debatter om de här frågorna. Det här är frågor som gör oss väldigt, väldigt oroliga och då är det viktigt att vi tar den här debatten på allvar. Jag tycker inte partistyrelsen gör det i sina svar, det är jag orolig för. Tack. Då går ordet till Anna Mårtensson och därefter Bonnie Bernström. Tack så mycket. Ja, man försökte ju radera bort mig från listan här ett tag. Jag vet att jag kan vara lite obekväm ibland, men då tänkte jag faktiskt vara positiv. Jag skulle vilja tacka partistyrelsen och utskottet för att ni vill bifalla min motion och förbättra servicen för vittnen. Vittnen är ju en förutsättning för vårt rättsväsende. Och då är det inte mer än rätt, menar jag, att rättsväsendet ser till att det fungerar på bästa möjliga sätt för våra vittnen. Och det kan vara både stort som i smått. Stöd för vittnen som är barn. Det kan vara trådlöst internet i väntrummen så att de vittnen som faktiskt har arbete kan göra lite nytta under tiden som de ändå väntar. Bifall till H18. Tack. Varsågod Bonnie Bernström och därefter Wilhelm Halsén. Jag vill prata om punkt 84 H52 som handlar om föräktenskaplig egendom och jag vill också prata kort om motion 41 punkt 67. Jag tillhör de där som tycker att man ska gifta sig och det har jag också uppmanat mina barn att göra. Nu lyder ju inte ens barn än, men den ena gifte sig katolskt och den andra avstod. Och de är lyckliga var och en på sitt sätt. Som liberaler så gillar ju vi att man gör olika. Och därför tycker jag att det är bra att partistyrelsen avslog motion 41 att man får gifta sig religiöst eller man vill. Jag säger också till unga muslimska flickor, kanske inte här i Sverige, men att det är viktigt att de gifter sig. Därför att enligt sharia-lagarna så blir de fullständigt rättslösa. De måste finnas en ordning. Och jag tror att avskaffar man giftorätten för samfunden så är risken stor att de inte blir ordentligt gifta. När det gäller motion H52 så tänker jag så här att det är väldigt bra ordning som vi har med äktenskapslagstiftningen där man kan teckna äktenskapsförord om gemensam egendom eller särskiljande egendom. Den friheten ger äktenskapslagstiftningen. Det är bra med sambolagstiftningen där man dessutom kan avtala vad som är gemensamt. Det är väldigt tydliga skillnader mellan de två samlevnadsformerna. Det är enkelt för den enskilda personen att välja mellan det. Nu menar motionärerna att man inte ska kunna gifta sig till egendom. Det kan så vara, men det är inte så enkelt. Egendom är inte statiskt utan det är någonting som vårdas, sköts och investeras. Något som kräver tid, pengar och engagemang. Nu har vi världens längsta äktenskap i Sverige och därmed blir det formellt ägda, enskilt ägda allt mer gemensamt. Och makar vill trots det att det ägda ska vara enskilt, ja då kan man ju avtala om det. Men blanda inte in staten i det. Så jag yrkar bifall till utskottsreservationen när det gäller punkten 84. Tack för det. Då var det Wilhelm Hansén och därefter Carl Axelsson. Jag tänkte fokusera på motion H23 punkt 36 i utskottets papper. Drogtester i skolan. Det är ett stort ingrepp i rätten till den kroppsliga integriteten. Och när det gäller barn så bör man vara extra vaksam med sånt här. Visst kan drogtest göra att man kan upptäcka problem med missbruk tidigt. Langare bryr sig såklart inte om åldern på personen som köper varorna som man förmedlar. Men det uppväger inte ett ingrepp i den kroppsliga integriteten. Alla drogtester blir tvingande. Den person som avstår drogtester
kommer ju rimligtvis misstänkas på grund av att man gör detta. Varför vill man inte ställa upp på testerna? Partistyrelsens påpekande i sitt svar att ett tydligt regelverk krävs för att en enskildes rätt till integritet ska tillgodoses känns talande. Det är ett stort grepp i den kroppsliga integriteten. Som liberal bör ett barnrättsperspektiv och ett integritetsperspektiv råda. Bifall motion H23. Tack för det. Då var det Carl Axelsson och därefter Thomas Stäv. Ja, jag tänkte tala lite om H32, vilket jag tycker är en mycket bra motion. Jag tycker att vi har ett val här. Vi har ett val mellan rättssäkerhet och rättseffektivitet. Och jag tycker att det ska vara givet att vi här som liberaler alltid, i alla lägen, måste välja rättssäkerhet. För om vi ska vara helt ärliga så är det alltid, i alla fall, mycket värre att en oskyldig sitter dömd för ett brott än att en skyldig inte blir dömd. Ska det verkligen vara så att staten uppmuntrar människor eller gillar fällor för människor att begå brott? Är det en rimlig sak att vara för som liberal? Jag inser nu att partistyrelsen, det som partistyrelsen yrkar här är att man avslår det här. De vill inte skriva in någonting. Jag tycker att vi ska skriva in någonting för att vi måste värna rättssäkerheten. Det är det som skyddar våra demokratiska rättigheter. Det är det som skyddar alla våra friheter. Har vi ett rättssystem som börjar glida på det här, där man får en syftesförskjutning med sån här lagstiftning, där man har möjligheter till missbruk av sån här lagstiftning, så är vi i en extremt farlig väg. Det här kombinerat med allting annat vi har diskuterat idag, det här kombinerat med IPRED, med FRA, med datalagring. Plötsligt har vi en rättsstat som har extremt stora möjligheter att gripa in i våra privatliv. Om vi också ger dem möjlighet att locka oss till brott och sen straffa oss för det, så är det en vidrig väg att gå. Så jag tycker verkligen, bifall H32. Tack så mycket. Tack, då är det Thomas Stäv och därefter Erik Ullenhag. Tack för ordförande. Jag tänker prata om punkt 27 som handlar om motion H15 som handlar om att Folkpartiet ska verka för att nämndemännen tillsätts inte genom politiska partier. Nämndemännen fyller en väldigt viktig funktion i vårt rättsväsen idag och som vi ska värna om. Jag tycker också att det är en väldigt fin princip vi har när det gäller nämndemännen, nämligen att de ska försöka vara en spegelbild av den befolkning, våra medborgare. Nämndemän som dessutom ska lämna politiken utanför våra domstolar. Idag så är det ju som ni vet de politiska partierna som tillsätter och nominerar nämndemän i förhållande till det valresultat man uppnår. Kan kännas lite underligt eftersom de inte ska verka politiskt. Jag är dessutom osäker på om de politiska partierna är en bra spegelbild av det samhälle vi lever i. Vi kan titta i era egna organisationer, åtminstone de jag kan överblicka, så ser jag en minskande tyvärr och en åldrande medlemskader. Ett livaktigt luff här idag till trots så är det faktiskt så att vi minskar. Och därmed blir vår representativitet för befolkningen mycket mindre. Och för att säkerställa en bättre spegelbild utav det samhälle, våra medborgare där ute, och för att bredda rekryteringsbasen, så yrkar jag på bifall till motion H15. Tack. Tack för det. Då är det Erik Ullenhag och därefter Mikael Wendt. En del av oss har valt att gifta sig i en kyrka. En del andra är sugna på att gifta sig i en moské. En del andra är sugna på att gifta sig i en synagoga. Och ytterligare andra vill gifta sig borgerligt. Sen finns det hör och häpna människor som inte vill gifta sig alls. Ibland tar vi ju, likt Fredrik Malm, strider mot någon slags pappersteoretiska principer. Vad händer ifall vi säger så här, vi ska ha civiläktenskap istället? Vilket problem angriper vi? Vi angriper ett problem att det på något sätt skulle vara fel av mig att vilja gifta mig i kyrkan. Sen säger då Fredrik Malm så här, jo men samfunden ska få bestämma själva. Det finns inget samfund som tvingas att viga någon i detta land.
Effekten av ett införande civiläktenskap blir att man trasslar till vardagen i största allmänhet för människor som är vana med en tradition att jag går till kyrkan och blir gift. Jag vet att vi har andra traditioner i ett land som Frankrike. Men Frankrike har en annan syn på religionsfriheten och vad den innebär än vad vi har i Sverige. Frankrike har i grunden en syn där staten ska hålla sig borta från religion och man ska slippa religion i det offentliga systemet. Den svenska synen på religionsfrihet har normalt sett varit att man ska slippa tro ifall man inte blir tro, men att man också ska ha en rätt till tro, en mer positiv syn på religion i grunden. Ibland, mina vänner, så vi har viktiga liberala strider, men att sända någon slags signal om att det är fel av människor som väljer gifta sig i kyrkan eller moskén eller synagogan, det är att angripa ett problem som i verkligheten inte existerar. Bifall partistyrelsen om civiläktenskap. Tack för det, och vi hörde tydligt hur Erik sa Fredrik Malm. Varsågod, replik. Ja, tack så mycket. Jag tror att vi alla kan minnas den debatt som var inför den reformen, voteringen i riksdagen om en könsneutral äktenskapsbalk. Det här var en fråga som debatterades väldigt, väldigt mycket inom framförallt de religiösa samfunden. Även inom Svenska kyrkan fanns det starka röster som sa att kyrkan borde avsäga sig den delegerade vigselrätten. Det reducerar integrationsministern just nu till att handla om någon sorts Fredrik Malms teoribygge. Det är en fnösketort ettor och nollor. Handlar om pappen om blankett här och där. Det här är något betydligt mer väsentligt än så. Det här har att göra med det som Martin Luther talade om redan 1523. Nämligen att det är skillnad mellan det som sker framför altaret och det som sker på kyrktrappan. Den civilrättsliga delen av äktenskapet och välsignelsen av äktenskapet ska hållas isär. Av det enkla skälet att alla är lika inför staten, men staten ska inte kunna tvinga religiösa samfund att viga någon de inte vill viga. Vill vi ha legitimitet för lagstiftningen bör vi därför bifalla motionen och införa civiläktenskap. Tack. Kontrareplik, Erik Ullenhag. Det finns få områden där vi har nått så stora liberala segrar de sista 20 åren som är synen på tolerans och synen på öppenhet oavsett vem man älskar. Den sista stora segern vi tog var just könsneutrala äktenskap. Det som har varit så spännande med den typen av debatter är att de har varit väldigt uppslitande när de har funnits. Men sen har det väldigt snabbt satt sig. Därför man insåg att det var ingen som hade ett problem med att folk registrerade sitt partnerskap. Jag är rätt övertygad att går det 10 år framåt så kommer folk tycka man är rätt konstig. För man säger att det är ett problem att folk går till kyrkan och gifter sig när de har samma kön. Det kommer också komma in i kyrkan. Vad jag bara lite enkelt försöker säga är att det är en rätt konstig signal att sända. Att ja, folk väljer att gifta sig på olika sätt. Men det tycker Folkpartiet är fel. För man ska dessutom gå till rådhuset. Och man trasslar till vardagen lite grann helt i onödan. Välj våra strider. Vi fortsätter ta den här striden för kampen för tolerans. Vi fortsätter ta striden för homosexuellas rättigheter. Men det är i ganska hög grad ett pappersproblem. Svenska kyrkan är där, så de har öppnat upp på ett mycket, mycket spännande sätt. Bifall partistyrelsen. Tack för det. Och då återgår vi till talarordningen. Och då har Mikael vänt ordet och därefter Britt-Marie Löfgren. Tack så mycket, fru ordförande. Landsmötesvänner, jag vill tala lite grann om motion H49 och H50, och det är punkt 82 tror jag i programmet. Motion H49 föreslår inrättande av ett frivilligt offentligt register för testamenten, och det bifalls av partistyrelsen, vilket jag välkomnar. I motion H50 så skriver Harald Bolin och jag om att testamenten behöver rättssäkras i Sverige på ett liknande sätt som det är i vårt grannland Finland till exempel. För i Sverige så är det nämligen så att det krävs ingen signering av de sidor som ingår i testamentet, utan det är enbart testamentatorns underskrift som bevittnas. Det leder till att innehållet i testamentet kan ändras efter bevittnandet. Vi menar att det är självklart att varje sida i testamentet ska signeras av de som också bevittnar namnteckningen. Detta för att stärka det rättsliga värdet av vad som står i ett testamente och undvika långdragna processer om giltighet eller inte av ett testamente. Partistyrelsen delar vår beskrivning och säger att det är dags att göra en översyn av regelverket. Men sen landar PS ändå i att motion H50 i vår motion ska anses besvarad med hänsyn till bifallet av motion H49. Den logiken förstår inte jag. Avtal i vårt land ska vara rättssäkra, och därför yrkar jag bifall till motion H50. Tack för det. Då är det Britt-Marie Löfgren och därefter Frida Gårdmo. Frida Gårdmo. Tack för det, fru ordförande. Ja, när jag diskuterar med mina väninner, det är väl det handlar om oftast, det här med arv och
hur man skriver sina egendomar mellan makarna ifall det är på väg till en skilsmässa och så. Hur man säkrar upp sin framtid. Så inte har jag någonsin hört att det är någon som har problem med att man delar det man har skaffat inom äktenskapet och det man har fått genom arv och gåva om det inte finns någon form av särskild skrivning kring det eller man har skrivit ett dokument på att det ska vara enskild egendom. Att detta skulle vara något problem i sig. Men i motion H52 så det är ett antal tunga företrädare i Folkpartiet som tycker då att det här ska förändras och att som det står att Folkpartiet Liberalerna ska verka för att föräktenskapligt egendom och vad som erhålls i arv och gåva ska vara enskild egendom såvida inte makarna genom äktenskapsförord avtalar annat. Alltså lite grann ett tvärtom förhållande. Jag känner inte att detta skulle vara något stort problem. Ertsborn berättade ett exempel på det, men jag skulle vilja att landsmötet bifaller reservationen, det vill säga att motion H52 avslås. Tack för det, Britt-Marie. Då är det Frida Gårdmo och därefter Helena von Schantz. Ja, jag kan börja med att säga att jag håller med Britt-Marie om att motion H52 bör avslås. Men jag tänkte framförallt prata lite grann om motion H46.77. Den motionen handlar i grunden om att rättsväsendet bör hänga med verkligheten. Verkligheten är som så att familjen inte längre består av bara mamma, pappa, barn. Utan idag så finns det väldigt många andra familjekonstellationer utöver detta. Och jag tycker därför att det är viktigt att barnens rättighet ses över i det sammanhanget. Jag skulle därför vilja yrka på en annan att-sats helt enkelt där. Som lyder, Folkpartiet ska verka för en översyn av familjelagstiftningen så att alla barns rättigheter säkerställs. Oavsett antal vårdnadshavare eller dess biologiska släktskap. Tack för det. Det var väl den punkten vi saknade ett yrkande på. Nu tror jag snart listan är fulltecknad. Då är det Helena och sen von Schantz och därefter André Nilsson. Tack för ordförande. Jag vill prata om H23. Och där får man ju säga att Madeleine Sjöstedt har sagt det mesta än. Jag var väldigt glad att höra hennes anförande och jag menar att det finns ett parti om man vill ha hårda tag och långa fängelsestraff och det partiet heter Moderaterna. Men jag står inte här för att säga samma sak en gång till utan jag står här för att jag är lärare. Och jag vill påpeka att det finns en till konsekvens som ingen har tagit upp när det gäller drogtesterna. I skolan är vi till för eleverna. Vi ska bringa dem kunskap, demokrati, värderingar, tolerans. Det här sätter oss i en situation där vi är polis och socialtjänst. Det är väldigt viktigt att man håller isär de olika rollerna. Vårt jobb det är att försöka bekämpa drogmissbruk med våra medel. Genom att påverka värderingar, genom att vara de som kan hjälpa och stötta våra elever. Det är polis och socialtjänst som ska sköta drogtester. Jag har jobbat på 12 olika skolor och vi har klarat oss jättefint med att ringa polisen och socialtjänsten när det har funnits misstankar. Vi behöver hålla isär våra uppgifter och jag yrkar bifall till motion H23. Tack! Tack för det, Helena von Schantz. Då är det André Nilsson och därefter Emma Widman. Ja, jag vill prata om motionen H23, eller punkt 36, om drogtester i skolan. Jag tycker fortfarande att jag håller med samma linje som jag har dragit tidigare. Alltså, liberalismen måste alltid handla om de negativa rättigheterna först och främst. Den kroppsliga integrationen är extremt viktig och det är ingenting som man kan tumma på hur som helst. Men jag förstår att det finns i rättspolitiken måste man göra avväganden. Det finns ett avvägande mot folks trygghet och det finns ett avvägande mot folks rättigheter.
Men det här avvägandet är ju helt skevt i det här fallet. Det finns liksom inget stöd för att drogtester i skolan ska funka i preventivt syfte. Folkhälsoinstitutet kom med en rapport 2008 och säger det finns ingenting. Skolinspektionen säger detsamma. I USA har man gjort undersökningar, för där gör man drogtester kontinuerligt. Ungefär 29% av skolorna har drogtester på något fall. Och där säger man att det ger inget resultat. Och då i svaret så hänvisar... Så hänvisar partistyrelsen till en artikel ur Läkartidningen. Det är en rapport som bygger på en enkät från en skola. Och på andra sidan har vi Institute for Social Research i USA som säger att det finns ingen som helst effekt. Jag tycker att den är fruktansvärt viktig i skola. För om det skulle vara så att det skulle ha effekten, att man kommer på att barnet håller på med drog, vi måste göra någonting, så måste man ju göra rätt saker också. I Brås har vi ett exempel på hur barn som har tagit droger har blivit avvisade från skolan och inte fått gott. Är det så som man gör så att klassresan börjar i klassrummet? Genom att göra så att de som behöver hjälpen allra mest blir utestängda. Skolan måste alltid vara en fristad. Och jag tycker att det är helt orimligt att man som partistyrelse säger att man som barn under 15 år ska kunna bli tvingad att bli inkränkt på det här sättet som det här är. Och jag vill höra partistyrelse försvara det här. Så snälla kom upp. Jag tycker det inte är schysst att ni inte ens kommer med någon motargument. Så bifall motion H23. Då är det Emma Widman och därefter Oskar Schau. Förtroendet mellan skolan och elever är otroligt viktigt. Att anklaga elever som ett kollektiv är svårt att svära sig fri ifrån. När man kommer och utför drogtester på en skola är det svårt som elev att säga nej. Jag vill inte att ni utför de här testerna. Det finns en rättsgrundsats som säger att man ska vara oskyldig till motsatsen har bevisats. Det är svårt att se att den här uppfylls när man kommer till skolorna på det här sättet. Det finns andra sätt att bekämpa droger. Genom ett nära samarbete mellan skola och polisväsendet. Och också genom ett aktivt polisarbete. Det här är inte rätt sätt att bemöta unga och bygga upp ett förtroende. Jag undrar, hur skulle ni ställa er om polisen kom till er arbetsplats och sa nu ska vi utföra drogtester? Tack. Då är det Oskar Schau och därefter Christer Winbeck. Polisen ska inte skapa brott. Utan ska stoppa och förebygga kriminell verksamhet. I samhället ska inte staten i samhället ska staten alltid vara på sin vakt för folket, och det ska inte vara tvärtom. Individen ska inte tvingas att ständigt vara på sin vakt för liksom statens sluga trick som ständigt vill sätta dit oss för brott som vi överhuvudtaget inte ens hade tänkt på att göra om inte staten hade provocerat oss, liksom stimulerat våra syndiga lustar någonstans. Och en brottsprovokation i samhället hör inte hemma i en liberal eller en överhuvudtaget demokratisk stat överhuvudtaget. Så jag tycker absolut att man ska bifalla H32 mot brottsprovokation. Tack så hemskt mycket, Oskar. Då är det Christer Winbeck och därefter Carl B. Hamilton. Tack för det. Jag vill prata lite grann om motion H3, stödet till de ideella kvinnojourerna. Jag tycker det är en bra motion. Tanken med motionen handlar ju om att det finns extra pengar avsatta från regeringen i utvecklingsmedel för att stärka stödet till våldsutsatta kvinnor och barn. Och att de här pengarna handlas av länsstyrelsen som delas ut som projektmedel. Man vill att de här pengarna ska då kunna ansökas från kommuner och kvinnojourer gemensamt. Det är bra. Men jag skulle vilja göra tillägg här. Dels så är det ju så. Vi har mansjourer idag i Sverige. Ett antal som faktiskt också är seriösa mansjourer. Och det ena handlar ju om att det är viktigt att vi stöder de våldsutsatta kvinnor och barn på olika sätt. Det kan också göras genom att man på olika sätt bearbetar om det nu är mannen som har varit förövaren i det här. Det andra tycker jag som gör att det är viktigt att stödja mansjourerna kan vara att vi har ju
annat våld, vi har våld inom förhållanden som inte är man-kvinna, utan det kan vara kvinna-kvinna, man-man. Och även här kan det vara viktigt att det finns en mansjour som också kan vara med och hjälpa till att förebygga våld och liknande. Partistyrelsen svarar att man tycker att det här skulle urholka det kommunala behovet av att jobba med den här typen av projekt. Jag håller inte med om det, utan jag tycker att det är viktigt att vi jobbar och ser till helheten så att vi får de här pengarna. Och enskilda projekt som man kommer med från mans- och kvinnorsjorer kan vara alldeles utmärkta för att se till att stärka behovet av att agera mot våld inom förhållande på olika sätt. Tack. Tack för det. Då är det Carl B. Hamilton och därefter Adam Alfredsson. Tack för ordförande. Jag ska tala mot det här kravet på civiläktenskap och tanken att vi ska införa ett nytt tvång på det här landsmötet. Jag har ibland den ovana vid de här landsmötena att gå upp och tala om vad man ska göra för att vinna val eller i alla fall undvika att förlora val. Och det här är en typisk sånt tillfälle. Alltså varför ska vi lägga snubbeltråd för oss själva? Vi har klarat oss utan det här nya förslaget om tvång på civiläktenskap i 1000 år. I 1000 år har vi klarat oss utan detta i Sverige. Jag tror vi klarar oss i 1000 år till utan detta tvång. Vi har många politiska fiender, men de är andra politiska partier. Vi behöver liksom inte oss själva skjuta oss i foten och genom att göra så att våra företrädare blockeras från att tala om det som är relevanta, viktiga politiska frågor för vanligt folk, jobb, inkomster, hyror, bostäder och så vidare och så vidare. Alltså vi ska inte blockera oss själva. Låt mig, om ni inte har fattat denna poäng, så låt mig ge ett exempel. Thomas Ramberg har en lördagsintervju med partiledaren Jan Björklund 2 veckor före nästa val. Och så ska Jan Björklund kanske sitta där i 5 minuter och förklara varför det är så viktigt med civiläktenskap. Som vi inte har behövt i 1000 år. Men det ska Folkpartiet införa om de vinner valet. Vi ska inte blockera oss själva. Låt oss syssla med relevanta, viktiga politiska problem. Låt oss säga nej till det här nya tvånget om förslaget om tvång om civiläktenskap. Tack. Då är det Adam Alfredsson och därefter Torkel Strandberg. Jag tycker det är dags att Folkpartiet börjar vandra mot lite nya tider. Vi ska här och nu ta ett avstamp. Vi ska mellanlanda 2013 och visa upp våra visioner 2014. Det handlar om att vi inte längre ska binda valframgång till enskilda förbudsförslag. Med förslaget H23, eller motionen H23, så tar vi bort detta. Ett avslag på motionen innebär att vi fortsatt står upp för att drogtesta barn. En press, en stress och ett misstänkliggörande. Vi måste få bort och komma ifrån förbudsliberalismen. Det är för framtiden och även för barnens skull. Att vi idag sätter vår tro och vårt hopp till att svenska folket stödjer ett förslag som rör språktest eller rör burkaförbud och sedan sitta på valvakan och se om vi ökar en procentenhet eller inte. Det är vad vi gör idag. Idag gör vi det och vår vision stannar där. Våra drömmar stannar där. Våra drömmar stannar på 9% på grund av att vi sätter vårt hopp till enskilda förbud som valframgång. Vi måste bort, vi måste förändra. Vi ska bort från förbud eller batongliberalism, förbudsliberalism mot socialliberalism, byta ut regler mot frihet, byta ut övervakning mot frihet. Men Liberala ungdomsförbundet kan inte stå ensamma i denna kamp. Vi kan redan nu börja resan. Partistyrelsen verkar absolut inte ha den visionen att börja resan, men att avslå motion bifalla motion H23, då tror jag verkligen att resan kan börja. Partistyrelsen tror inte det. De tror att det är via förbud, enskilda förbud, vi kommer vinna nästa val, att vi kommer bli ett 15% parti. Jag tror inte det. Jag tror verkligen inte det. Tack. Då innan jag ger ordet till Torkel Strandberg. Ordförande och innan jag ger ordet till Torkel Strandberg så vill jag bara tala om att vi kommer att börja voteringen på det här passet 17:45 om vi inte är färdiga tidigare eftersom vi har så oerhört många yrkanden. Varsågod Torkel. Ordförande och ombud, ni kan själva varje månad gå in och se en samtidigt ganska hoppingivande som dyster statistik.
Då presenterar Brå på sin hemsida antalet nyupptäckta narkotikafall i Sverige och också åldersindelat. Det är en ganska otäck statistik därför att det är ganska många som börjar sin resa till narkotikaberoende och blir synliga första gången i den statistiken. Det som är hoppingivande är att samhället har identifierat dem och kan erbjuda en möjlighet att hjälpa till och förhindra något som riskerar att bli ett livslångt missbruk. De frivilliga drogtesterna i skolan har precis samma syfte. Föräldrar ska godkänna skriftligt, elev ska godkänna skriftligt och eleven ska dessutom i själva testögonblicket godkänna att man gör testet. Det är inte lärare Helena von Schantz, det är inte poliser Emma Widman som ska utföra testen, utan det är den vanliga hederliga svenska skolhälsovården som med full sekretess utför de här testerna. Det är organiserat på ett sätt att justitieombudsmannen som har granskat de kommuner som gör det har sagt att det finns ingenting att anmärka på den personliga integriteten i detta. Det är okej att köra vidare. Vad som är viktigt är att upptäcka varje ung människa som är på väg in i det som riskerar att bli en livslång resa i narkotikamissbruk. Bengt Westerberg var den politiker i Sverige som en gång började driva frågan om att kriminalisera bruket av narkotika, vår partiledare. Jag tycker vi ska vara stolta över det. Det är bara att konstatera att Liberala ungdomsförbundet och Folkpartiet har olika syn på det här. Sedan i somras vill man avkriminalisera bruket av narkotika och fullständigt legalisera cannabis. Det är inte vår väg. Då är det Mattias Sundin och därefter André Frisk. Jag begär replik. Jag hörde inte att du var omnämnd vid namn. Men var det så varsågod, ett minut. Det jag vill säga är bara att det är ingen som vill annat än att vi ska bekämpa drogmissbruk bland unga. Men det är inte i skolan vi ska göra det, utan det är där vi ska bekämpa det inne i huvudena på dem efteråt. Vi får inte sammanblandas med polis, åklagare och socialtjänst, för då kan vi inte hjälpa långsiktigt. Torkel Strandberg, varsågod, kontrareplik. Skolhälsovården har ansvaret för barn och elevers hälsa i skolan. Det är inte skolan i form av lärare eller rektorer. Det är inte polisen i form av ordningsmakten som ska göra det här, utan det är skolhälsovården. Skälet till att arenan blir skolan, ja, det är ganska enkelt. Det är den enda plats i Sverige där alla unga människor vid något tillfälle faktiskt samlas och träffas. Mattias Sundin, varsågod och där. Varsågod. Tack så mycket. Jag tänkte prata om H33, punkt 48, 49. Jag hade tänkt att vi kanske skulle kunna göra samma sak som Centern gjorde för 4-5 veckor sedan. De sa nej till datalagringsdirektivet. Inte kan vi väl vara sämre än dem. Om datalagringsdirektivet genomförs, jag har min telefon här. Om det genomförs i Sverige, då kommer alla telefonsamtal, alla sms, alla mejl, i den här och på andra sätt, och alla inloggningar på internet kommer att registreras och det kommer att sparas. Vem som kommunicerade med vem, när kommunikationen skedde, var personerna befann sig när de kommunicerade och vilken typ av kommunikation. Allt detta kommer att sparas och allt detta kommer att göras tillgängligt för staten. Det enda sättet faktiskt att undvika det här är att prata ansikte mot ansikte eller att skicka vanliga brev. Låter det rimligt? Som jag sa förut när vi pratade FRA-lagen så är vägen till helvetet kantad av goda intentioner. Det här är naturligtvis brottsbekämpning det här också. Och jag inser att Folkpartiet kanske inte är beredda att idag att vända och gå i andra riktningen på den här vägen. Men snälla, snälla Folkpartiet, låt oss åtminstone stanna nu. Nej till datalagringsdirektivet och bifall till H33. Tack. Tack för det. Då var det André Frisk och därefter Gunnar Nordmark. Ja, jag tänkte bara börja med att säga att jag tycker sannolikt lite löjligt att börja prata om luftståndpunkt vid bruk och vid cannabis när vi pratar om en sån här fråga. Och då menar jag såklart H23. Föregående talare, får det låta som att vi vill att ungdomar ska knarka. Och det tror jag inte så många i luft håller med om.
ett problem som inte så många har tagit upp i den här debatten, eller inga har gjort det faktiskt, det är så här. Hör och häpna nu. Det finns faktiskt ungdomar på skolorna som är drogliberaler. Det här tycker många är problem. Många vill inte ha drogliberal på skolor, och det förstår jag. Och det är helt okej. Vad som händer är att när ungdomar som inte knarkar, men som är drogliberaler, när de uttrycker sina åsikter på skolor, så blir de förföljda av rektorer och lärare hur mycket som helst. Ska vi då göra det här ännu värre och tvingas att drogtestas bara för att de har en åsikt? Jag tycker det blir diskriminering, och det är inte okej. Och sen är aldrig skolan rätt ställe att drogtesta barn på. Ja, jag är bara... Ja, tack för mig. Då är det Gunnar Nordmark och därefter Claes Jägervall. Du är 13 år gammal. Du har precis börjat på högstadiet. Du tycker att det är fantastiskt. Det är något av det roligaste du varit med om i hela ditt liv. Det är ett ställe du vill vara på. Du tycker att du lär dig. Du tycker att du har fått nya kamrater. En dag kallas du till skolsköterskan. Du ska drogtestas. Förvisso är det frivilligt. Förvisso har du skrivits på papper, både av dig själv och av dina föräldrar. Vad får du för bild av den skolan? Vad får du av den bild av det samhälle som tycker att det är rimligt att du som själv alltid uppfattat sig som skötsam, snäll och bra, som gillat det du håller på med, kan kallas in för att du ska testas för någonting som du överhuvudtaget aldrig hade funderat på att göra? Frivilligheten för en 13-åring finns överhuvudtaget inte i den situationen när man ska drogtestas, vilka papper föräldern än har skrivit på. Vad får den här unga människan för bild av sin skola efter detta? Vad är det för signaler vi skickar till unga människor med det här? Signaler som ungefär samtidigt har lärt sig lag och rätt. Där de av sin lärare har fått reda på att i Sverige så är man oskyldig till något annat har bevisats. Det här är kränkning av barn. Det är steg på en väg där vi på olika sätt, även andra områden, visar att vi har rätt att kränka människors integritet. Bifall till H23. Tack, då är det Claes Jägervall och därefter Mikael Helmersson. Ja, ordförande, jag skulle vilja prata lite grann om ett särskilt yttrande som Jens Sundström har lämnat in, och det gäller kring nämndemän. Det har varit lite diskussion där och olika motioner också, men jag vill ändå slå fast det här med det demokratiska inslaget om vi avskaffar inflytandet från våra nämndemän. Vi slår ju vakt i vanliga fall om vårt folkstyre, att vi väljer folk, att det är vanligt folk som deltar i olika instanser. Inte minst när vi ska leda samhället så är det också politiker. Men ju plötsligt inom rättssystemet så skulle de inte duga, och det känner jag, det är lite konstigt. Det är vi politiker som har skapat ett rättssystem. Det är under våra lagar som allting uppbärs. Och då vore det väl konstigt om vi inte deltar också. Jag tror att det är en bra sak. Och i den här behandlingen så har på något sätt i partistyrelsens brödtext och så har vi kommit till den ståndpunkten att vi ska ta bort det. Det har varit olika motioner. Så att jag ser att det här vi bör... eller jag vill yrka bifall på Jens Sundströms särskilda uttalande om detta. Tack. Tack för det. Då är det Mikael Helmersson och därefter Birgitta Rydberg. Tack, ordförande. Jag vill än en gång be er fästa uppmärksamheten på motion H52 av Jan Ertsborn och konstatera att så som den är utformad och så som utskottet har tagit ställning för den så krånglar vi inte till någonting. Det enda vi gör är att vi tydligt och klart markerar att vårt ansvar är att skydda individen. Det här handlar om ägodelar man har införskaffat eller fått innan äktenskapet. Det påverkar inte det man skaffar gemensamt under äktenskapet.
Sen den här frågan om drogtester. Drogtester växer. I Värmland har vi stora processindustrier. Här införs nu utvidgade drogtester. Där inte bara anställda i processindustrierna accepterar det, utan också entreprenörerna som arbetar där. Helt enkelt därför att vi har rätt att kräva drogfria arbetsplatser. Är det något konstigt? Vi har rätt att kräva drogfri trafik. Det tycker de flesta av oss är helt naturligt. Att polisen kan slumpmässigt stoppa oss och kräva ett utandningsprov. Det är ju faktiskt en kränkning av den personliga integriteten. Men det står vi ut med. Vi står också ut med de här utandningsproverna. Och om så behövs blodproverna på arbetsplatser. Och skolan är också en arbetsplats. Glöm inte det. Tack för det. Då är det Birgitta Rudberg och därefter Anna Ekström. Med viss förvåning noterar jag att utskottet vill bifalla motion H41. Om vi skulle börja om och skriva ny lagstiftning, om vi inte hade våra vigslar i kyrkor och samfund, ja, då kanske vi av principiella skäl skulle ha civilrättsligt reglerade vigslar, hur de ska se ut. Men idag har vi en hel del traditioner som människor vill ha kvar. Idag finns inte någon efterfrågan på ändrad lagstiftning. Det är ingenting som är trasigt som behöver lagas. Vi har en lagstiftning som fungerar, som människor är nöjda med. Idag kan var och en välja själv om man vill gifta sig borgerligt, kyrkligt eller i synagogan eller inte gifta sig alls. Man kan välja om man vill gifta sig med en av motsatt kön eller en av samma kön. Alltså, vad är problemet med det? Den som vill kan gifta sig både borgerligt och kyrkligt, även om det bara är den första vigseln som registreras juridiskt. Låt människor göra sina egna val. Peta inte i människors önskan om att få ha vigseln på det sätt de själva väljer. Tolerera att människor själva vill välja. Därför bifall till partistyrelsen, det vill säga avslag på H41, alltså punkt 67. För övrigt så vill jag också instämma i avslagsyrkandet på H42 och yrka bifall till PS yttrande. Det naturliga i ett äktenskap, om man har valt den formen, det är att man vid arv eller skilsmässa delar boet lika. Annars får man skriva äktenskapsförord eller klargöra att arv är enskild egendom. Det kan behövas mera information om vad som gäller i lagstiftningen. Men det är inte lagen som är problemet. Bifall partistyrelsen. Tack för det. Då är det Anna Ekström och Stefan Saläng. Tack. Angående också H41, civilrättsligt äktenskap. Jag blir lycklig när jag hör Erik Ullenhag och Carl B. Hamilton. Jag blir lycklig i själen om vi har någon sån. Det ska vi inte diskutera nu. Det kan man skriva motion om. Ja, men för det här är ju liksom inte en kommande partifråga sådär att ja, yeah, kom igen nu. Det är inget problem att människor får gå dit de vill. Det funkar ju. Jag menar, jag är för att stat och kyrka ska vara skilda. Alltså det ska gudarna veta. Fredrik Malm, jag håller med dig om religionsfrihet. Jag håller med dig om kampen mot alltså fundamentalism och alla såna här galna grejer. Håller med dig om det. Men detta är inte en fråga om det. Detta är en fråga om att det funkar idag. Det är enkelt. Välj dit du vill gå och gör det. Säg ja. Det är så det funkar. Så avslag H41. Avslutningsvis, jag vill också uttrycka glädjen om att motion H39 bifalls. Det är om liberalisering, jag kan inte riktigt prata, liberaliseringen om skuldsanering. Jag tycker det är gött att vi har ett samhälle, eller blivande samhälle, mer och mer, där människor får en andra chans. Det tycker jag är bra. Tack. Då har Fredrik en replik, en minut. Ja, tack så mycket.
Det tycks som att man försöker att reducera denna fråga. Jag tror att Anna och flera andra, jag har full förståelse för det argumentet att det är, folk är nöjda om man gifter sig i kyrkan och så vidare. Saken är bara den att det finns också vissa principer, anser jag, i utgångspunkten för äktenskapet. Nämligen att äktenskapet är för kyrkorna, så är det en religiös akt. Men för statsmakten så är det en civilrättslig akt. Och alla människor ska vara lika inför staten. Samtidigt så ska vi inte kunna tvinga kyrkan att viga någon. Ja, det där säger Carl B. Hamilton, det skjuter vi oss i foten av. Och det, vi kan inte driva den frågan när det är alldeles för kontroversiell och så vidare. Det är klart det kan vara. Det finns andra frågor som också är kontroversiella vi diskuterar. Vi kan införa republik eller vi kan ha fri invandring eller avskaffa ränteavdragen eller någonting annat. Men i grund och botten så är det ju så att vi måste på landsbygden kunna diskutera och debattera de här kontroversiella frågorna och inte reducera dem till att alla människor är nöjda och inga ser några problem. Därför att den dagen som en kyrka vägrar att viga någon, då blir detta en politisk fråga. Då blir detta en politisk fråga, därför att reformen om en könsneutral äktenskapsbalk var väldigt viktig och en milstolpe. Men den är inte nödvändigtvis långsiktigt hållbar för ett antal decennier framöver. Det kan när som helst blossa upp igen när någon förvägras att bli vigd och säger att jag har faktiskt rätt enligt lagen att bli det. Men förvägras detta. Tack. Då återgår... Nej, är det replik? Nej. Då är det Stefan Saleng och därefter Stina Hyltmark. Fru ordförande, jag ska tala om tre motioner. För det första det som har beteckningen H12, reformera nämndemannasystemet. Och yrkar bifall till den motionen och jag kan i det här sammanhanget hänvisa till den mycket övertygande och sakliga argumentationen som Thomas Stäv framförde i för bifall till H15. Det är också tillämpligt för H12. Jag vill också yrka bifall till motion H45, positiv faderskapstalan. Och där är bakgrunden då att gällande lag gäller så kallad faderskapspresumtion för män som är gifta med kvinnan i fråga. Medan barn till ogifta föräldrar får faderskapet fastställt genom bekräftelse från socialtjänsten. Och den som antecknas som far kan sedan väcka talan om att få faderskapet upphävt. Detta är då så välkänt. Men någon motsvarande rätt att mot moderns vilja väcka talan för att bli erkänd som ett barns far finns inte. Och det är det som motionären här vill ändra på. Partistyrelsen instämmer i princip att det nuvarande regelverket för faderskapsärendet bör bli föremål för utredning. Men jag skulle önska ett mycket tydligare ställningstagande för landstötets sida och yrka bifall till motion 45. Jag vill också yrka bifall till motion H53 som handlar om fideikommisser och avskaffandet. Och jag kan i det sammanhanget nöja mig med att hänvisa till Björn av Klens mycket uppmärksammade bok om som heter Jorden där ärvde. Bifall till H53. Tack för det. Då är det Stina Hyltmark och därefter Ann-Katrin Åslund. Jag är också lärare och jag är från Landskrona. Och vi har jobbat med frivilliga drogtester. Och de är faktiskt frivilliga. För först måste man acceptera att man vill vara med i programmet. Både eleven och elevens föräldrar. Därefter så har man faktiskt möjlighet att säga nej den dagen drogtestet kanske blir erbjudet den. Då kan jag säga nej. Och det enda som händer då är att skolhälsovården kontaktar min mamma och min pappa. Så tar vi den diskussionen hemma om varför jag har sagt nej. Jag tycker inte att det är integritetskränkande. Det bygger på frivillighet och det är viktigt. Drogtesterna syftar ju självklart till att upptäcka unga som har använt droger. Det är klart att det är så. Men det absolut viktigaste med de här drogtesterna är att de ska verka preventivt. Det är till för att ge de ungdomar som blir erbjudna droger i något sammanhang råg i ryggen att säga nej. Det är inte alltid lätt när man är tonåring att stå upp och säga att nej, jag vill inte. Grupptrycket kan vara starkt och hårt. Då ska man med drogtestet i ryggen kunna säga att jag kan inte. Jag vet, morsan och farsan skulle bli vansinniga om de fick reda på detta. Och det finns en chans att de faktiskt får det.
Det är till för att ge de unga råg i ryggen. Bara så. Och det tycker jag är skolans ansvar. Då är det Ann-Katrin Åslund och därefter Yvonne Stein. Ja. Ja, tack för ordförande. Det är klart man kastas ju mellan olika frågor måste jag säga nu, för att det känns nästan lite konstigt att börja prata om motion H52.84. Och jag vill yrka bifall till utskottets majoritet, det vill säga att den här motionen ska bifallas. Med förvåning så ser jag då att både partistyrelsen och också företrädare för liberala kvinnor och att man jobbar med de här frågorna mycket, tycker att det här är en motion som inte ska bifallas. Varför då? Vi har varit för sambeskattning, eller för att slopa sambeskattningen i det här partiet, och vi har tyckt att det var väldigt viktigt att se på varje individ. Jag har alltid tyckt att vårt parti är inte något som ser familjen som ett kollektiv. Familjen är i så fall två personer som lever tillsammans, men det är två individer. Den som tror att det här är någonting för att skydda kvinnorna i ett förhållande, de tror alldeles fel. För är det någon, om man ser att kvinnan är den som är svag i ett förhållande, då ska man ju också vara medveten om att den som ärver en sommarstuga, till exempel släktgården eller någonting, som är man, ja, han ser nog till att föräldrarna skriver det här som en enskild egendom. Men den som inte är slängd i juridiken tänker inte på det här, utan helt plötsligt vid en skilsmässa så visar det sig att det här är någonting som man äger tillsammans, och det var ju synd, för det kanske man inte kan råd att lösa ut sin förrätta man, utan det är någonting som måste säljas. Det är tråkigt tycker jag att man inte vågar se det här som, jag tycker att det är en frihetsfråga för kvinnor faktiskt, och så väljer man att se det på ett helt annat sätt. Vi måste våga ta det steget som jag ser att man har gjort i Norge, och jag hoppas verkligen att det blir bifall till den här motionen. Tack för det. Då är det Yvonne Stein och därefter Johan Persson. Tack. Jag yrkar avslag på H23. Brottsprovokation. Jag hörde innan vad man kan provocera vem som helst begå brott. Är de inte har en brottslig tanke i huvudet. Om man gör så, så är det anstiftan till brott. Och det är ett brott i sig enligt brottbalken. Och det är inte det vi är ute efter här. Här är att komma åt grov brottslighet. Och då kan det behövas undercover att man lockar fram brottsligheten att begå brott. Men det handlar inte om vem som helst på gatan. Det är det ena. Sen yrkar jag också avslag på H23. Skolan är inte, ska aldrig vara en fristad för den som har tagit droger. Drogliberal eller inte. Man kan tycka vad man vill, hur man vill om droger. Men inte ta droger i skolan. De barn, mycket pojkar, betagna i de här testerna, med de här kontrakten, har tackat efteråt. Tack, ni hittade mig. Okej, det var himla pinsamt. Jag fick gå till skolsköterskan. Det kändes inte bra. Men efteråt, kontakt med socialen, kontakt med familjen, en behandlingsprogram. 2 år senare kommer de och säger tack att ni hittade mig. Glöm inte det. Tack. Tack för det. Då är det Johan Persson och sen Eva Halling. Tack för det. Det börjar bli dags att summera detta något. Jag vill påminna om att partistyrelsen och utskottet är helt enigt i frågan om att vi ska inte förbjuda möjligheten att de skolor som progressivt vill jobba mot droger, aktivt jobba mot droger, också ska kunna användas av frivilliga drogtester. Kom ihåg att hela skolhälsovården är ju frivilligt. Jag sitter varje termin och fyller i lappar åt alla mina unga och alla kontroller de ska på. Och jag kan lova er att om jag säger absolut inte, ni får inte titta på mina döttrars ögon, öron eller mina söners ryggar ser ut, då kommer ju folk tycka det är jättekonstigt. Och vi vill ju mata in kuratorer, vi vill mata in skolsköterskor i skolan för att kunna stärka och hjälpa ungdomar som riskerar att få hela sitt liv förstört till följd av droger. Och detta är ju en realitet som vi kan tycka och vill om, men så förbjud inte den möjligheten. Det är ju inget krav att någon ska göra det. Behövs det inte på en skola ska man ju inte använda det. Slutligen om provokation. Att bekämpa mycket grova brott kräver att man ibland använder sig av bevisprovokation. Gränsen mot brottsprovokation är väldigt hårfin. Den utredning som bland Folkpartiet har drivit fram tycker jag, jag kan rekommendera att ni läser den och tar del av den. För det finns situationer där det kan vara nödvändigt för polisen att agera på ett sätt så att det kan ligga i gränslandet. Vid mycket grova brott med domstolsinblandning. Åklagare ska vara inblandade för att se till att detta sker på ett korrekt sätt. Och det handlar om att skydda människor som annars kanske får offra sitt liv. Bifall partistyrelsen.
Då vill vi väcka en ordningsfråga innan jag ger ordet till Eva Halling. Vi har konstant nu hela tiden 24-25 talare på listan och det fylls på så vi kommer aldrig liksom ner. Och därför har vi nu förslaget att vi har en minuts talartid för resten av debatten. Det är alltså förslaget. Kan en minuts talartid godkännas? Svar ja. Då Eva Halling ska jag ge dig några extra sekunder eftersom du inte hann förbereda dig på den enda minuten som du har nu till ditt förfogande. Varsågod. Okej, jag har inte så där jättemycket att säga. Men eftersom motionären till H54 inte är här så tänkte jag säga någonting om hans motion i alla fall. För att Stefan sådde en tanke hos mig och jag kanske kan så en tanke hos er också. Om det är så här att man har vuxna barn, är det då inte rimligt att man kan få testamentera bort alla sina tillgångar till någon annan? Det kan ju vara så att man inte har haft kontakt med de här barnen på flera år. Men det kan ju faktiskt vara så här också att jag tycker att mina barn som kanske är i 50-årsåldern när jag dör, för många är ju faktiskt ganska gamla när ens föräldrar går bort nu för tiden, att de faktiskt klarar sig själva. Är det då kanske inte en rimlig tanke och kanske rent av en liberal tanke att jag i så fall, om jag nu har vuxna barn som faktiskt klarar sig själva, får testamentera bort alla mina tillgångar till exempel WWFs Rädda isbjörnarna-kampanj. Bifall H54. Tack för det. Då går ordet till Andreas Westerberg och därefter Annika Stacke. Ja, tack så mycket. Jag har 4 barn. Det kanske ingen är särskilt intresserad av att veta. Men jag kan berätta att de har namn allihopa. Men ingen av dem är döpt. Och det där är ju en ordning vi har i Sverige som känns ganska naturlig. Alltså det här med namngivning, man skickar in ett papper så får barnet ett namn. På samma sätt skulle det kunna vara med äktenskapet. Det vill säga, det är inte särskilt krångligt det här med en civilrättslig äktenskapslagstiftning. Och sen så ser vi hur vi löser den där ceremonin. Jag tycker inte det här är någon komplicerad fråga framför en civilrättslig äktenskapslagstiftning. Tack! Då är det Annika Stacke och därefter Urban Westjung. Jag yrkar på att motionerna H41 och H42 med obligatorisk civiläktenskap avslås. Jag är själv präst i Svenska kyrkan och hade jag inte varit här så hade jag förmodligen stått och kastat ris på ett brudpar utanför Asa kyrka utanför Växjö vid den här, just denna stund. Jag har också bott i Frankrike och erfarenhet av hur äktenskap som enbart ingås i borgmästarämbetet, hur det funkar. På andra områden i samhället så överlåter vi viktiga samhällsfunktioner till andra aktörer. Friskolor exempelvis, som ges examinationsrätt. Nu är det så liksom då att trossamfunden som har vigselrätt, de står under precis samma lagstiftning som vid borgerliga vigslar med hindersprövningsbevis och så vidare. Skulle jag genomföra en vigsel utan att ha ett hindersprövningsbevis framför mig så kan jag bli dömd till 2 års fängelse. Därför en liberal ståndpunkt att då få välja avslag på motion H41 och H42. Tack. Tack för det. Då är det Urban Westjung. En minut och därefter Per-Åke Fredriksson. Tack för ordförande, ombud och andra deltagare här. Jag vill yrka avslag på utskottets förslag nummer 36 och därmed vill jag att landsmötet ska bifalla motion H23. Det är så här att liberalism är inte bara allmänt frihet om allt möjligt. Det handlar om lika frihet för alla. Och det handlar även om att skolelever ska ha lika mycket frihet som vi andra vill ha på samma sätt. Jag tror inte att vi tycker att ombuden här behöver drogtestas för att få råg i ryggen och vara med och rösta på det här mötet. Det är djupt stötande för mitt rättsmedvetande att man ska hålla på och drogtesta barn utan att det finns någon som helst misstanke om att de har använt narkotika. Jag är överens med de andra ombuden från Uppsala län
om att det här är en motion som bör bifallas. Det är också alldeles huvudlöst att jämföra med de drogtester som sker i industrin, där man jobbar med processer som kan ge upphov till väldigt farliga konsekvenser om man missköter dem. Och likaså att jämföra med trafiken, som också är, innebär fara om man är drogpåverkad. Då går ordet till Per-Åke Fredriksson och därefter till Mats Elkott. Det har pratats en del om nämndemän och hur bra det är, men jag stödjer faktiskt partistyrelsen i deras yttrande kring det här med nämndemännen. Jag tycker det är viktigt faktiskt att de lagförda domarna får en större tyngd i förhållande till nämndemännen som partistyrelsen förordar i sitt yttrande kring de här motionerna. Av den enkla anledningen att det är för många nämndemän som ser sitt uppdrag som politisk. Domstolar är ingen politisk arena, det är en juridisk arena. Politiken har ingenting i domstolarna att göra. Så för rättssäkerheten, bifall till partistyrelsens yttrande. Tack för det. Då var det Mats Elkott och sen är det Ann-Charlotte Strömvall. Ja, tack. Ärende 20, motion H10 om att återinföra flera tingsrätter. Jag är ense med partistyrelsen och utskottet där, men i Jämtland så det är många som har mer än 20 mil till en tingsrätt. Inom samma radie så finns det minst 10 tingsrätter i Stockholmsområdet. I Östersund har vi mer än 20 mil till förvaltningsrätten i Härnösand. Vad man har gjort är inte bara att ta bort tingsrätten, man tar bort tingsställen också. Och det finns ingen anledning. Jag har därför ett tilläggsyrkande att man ska återinföra flera tingsställen. Domstolen ska resa väg, inte de som ska till domstolen. För övrigt är det också så då att angående det här med drogtester, att arbetstagare på arbetsplatser är inte alls skyldiga att underkasta sig drogtester om det inte finns ett skyddsintresse. Och ett sådant skyddsintresse finns inte på skolan. Tack för det. Då är det Ann-Charlotte Strömvall och därefter Lisbeth Lindberg. Jag skulle vilja önska att man bifaller motion H52. Jag tror att Ertsborn har tänkt så här som Emil i Lundeberga. Det här gör jag av min godhet. Alltså det här är en försäkran för både män och kvinnor. Jag är lyckligt gift för andra gången. Första gången var jag lyckligt gift, kär och galen. Och fick penningsumma och satt i en villa av mina föräldrar. Min dåvarande man hade fått lite aktier som det var 1000 papper skrivna på. Men det hade jag ju inte tänkt ordna med. Så att där delades rakt av. Det var förresten på den tiden när folkpartisterna skulle behöva bära en knapp i valet där det stod ta tillbaka de otrogna. Väldigt trevligt. Alltså det är väldigt viktigt detta att vi stöttar både män och kvinnor med en försäkran. Och det är i form av det här avtalet. Tackar. Tack för det. Då är det Lisbeth Lindberg och därefter Ragnhild Kjellberg. Tack för ordförande. Jag vill tala om civilrättsliga äktenskap. Själv är jag borgerlig vigselförrättare, så jag vet vad civilrättsliga äktenskap är. Och jag tycker inte att det ska finnas någon anledning att tvinga folk att gå och göra detta. Däremot så är de välkomna förstås som vill gå och viga sig på stadshuset eller i trädgården hemma eller på sin båt eller någon annanstans. Det finns många varianter på hur vi ordnar de här äktenskapen och det är helt upp till dem som ska gifta sig vad de vill vara och hur det ska organiseras. Och så att det är inte så att jag är emot att man har civilrättsliga äktenskap, men jag tycker inte det ska vara tvång. Folkpartiet är ett parti som är för att vi ska ha rätt att välja hur vi själva vill göra. Och då yrkar jag bifall till partistyrelsens avslag på motion H41. Tack för det. Då var det Ragnhild Kjellberg och därefter Roger Haddad. Ordförande landsmötesdeltagare, vi hade ju rätt mycket att läsa till det här landsmötet och massor med motioner, inte minst på det här passet. Och jag insåg idag att jag hade missat en väldigt viktig motion. Det är H25 som jag yrkar bifall till. Det är punkt 38 på det här. Tidigt i det här passet så var motionären Mats Elkott uppe och pratade om det här. Och ni hörde väl vad han sa. Att gärningsmän som har begått grov kvinnofridskränkning kan gå fria. Det står också i förklaringen till den här motionen att
så här läser man sig. Flera av de gärningar som ingår i brottet grov kvinnofridskränkning har en preskriptionstid på 2 år. Det här betyder att en kränkning kan pågå under en lång tid utan att en förenkring som kränker blir åtalad för grov kvinnofridskränkning. 20 sekunder kvar. Jag säger då så här att man behöver inte yrka bifall på utskottsförslag, men jag ska tala om, jag också borgerlig vigsel för att jag kan tala om, av de 400 vigslar vi har i Västerås, ungefär 200 är kopplade till samfund av olika saker. Då var 20 sekunderna ute där, och ordet går till Roger Haddad och sen Lars Persson. Ordförande, landsmötesombud, det är väldigt lätt att gå upp och prata emot datalagringsdirektivet, men det är ingen som nämner varför det infördes en gång i tiden. Bombdåden i Madrid 2004, bombdåden i London 2005. Vi hade själva ett terroristattack i Stockholm i förra året. Ingen verkar heller ha besökt och följt IT-polisens arbete mot de vidriga trafficking-kungarna och barnpornografikungarna som tjänar massvis med miljoner i Europa på grund av att de har kunnat göra det. Det är sant att man kan följa information om när, var och med vem man kommunicerar. Men det är fel i påståendet att man kan få titta på själva innehållet i meddelandet. Det får man inte. 15 sekunder kvar. Ja, det är inte lätt att försvara partistyrelsen. Men lagen om elektronisk e-kommunikation finns redan idag. Det har inte nämnts. Vi vill göra den mer rättssäker. Vi vill reglera det. Och vi vill också se till att brottsförebyggande myndigheter får använda informationen. Tack för ordet. Tack för det, Roger. Då är det Lars Persson, därefter Per Jonsson. Tack för ordförande. Roger Haddad, det är inte bara så att det inte alltid är lätt att försvara partistyrelsen. Ibland så är det också fel att försvara partistyrelsen. Jag vet inte vad ni andra tänkte på. Jag tänkte på motionen H41, det vill säga detta som berör det civiläktenskapliga äktenskap, civilrättsliga äktenskapet. Jag och Roger ska inte ingå i ett civiläktenskap. Inte så vitt jag vet, i alla fall. För mig så är den frågan viktig. Den är också ganska enkel att hantera. Staten står för myndighetsutövning och den ska vi hålla för oss själva. Det gäller även när diskussionen om civilrättslig äktenskapsbalk. Sen när människor känner att jag vill få mitt äktenskap bekräftat i en kyrka, i en moské, av mina vänner eller vad det kan vara. Det är fullt okej och det är fritt fram för alla människor att bestämma. Men just myndighetsutövningen, att det är staten som tillsäkrar äktenskapet, det tycker jag är fullt rimligt. Jag vill därför yrka bifall till utskottets förslag och avslag till partistyrelsens förslag. Tack för det, Lars. Då är det Per Jonsson och därefter Helena von Schantz. Landsmötesvänner, motion H41 engagerar oss alla. Jag är uppe i den just nu också. Folkpartiet, det är väl ett parti för valfrihet, och visst är det saker och ting som vi tycker är snitt i samhället, så är vi starka främjare för att försöka rätta till och liknande. Men jag förstår inte vad som kan vara fel i detta som gör att vi helt plötsligt måste ta till orda och vilja ändra på lagregler och liknande. Jag har för närvarande kollega som planerar giftermål som kommer att ske till våren, och vi har fått höra detta på jobbet länge nu. Och det är inte bara giftermålet i sig att det är två stycken ska bli en, utan det är själva ceremonin och det är aktiviteterna runt omkring. Jag vet inte om hon skulle vara lika engagerad och prata om detta om det sa att jo, nu ska vi samla släkt och vänner runt och titta när vi signerar det här avtalet. Och hur det ska vara. Så att låt folk få välja och liknande. Vill man inte ha det i kyrkan, så låt det inte vara det. Men låt det få en möjlighet att vara det bindande avtalet. Då var tiden ute och då är det Helena von Schantz. En minut. Och jag ska prata om någonting helt nytt. Det är nummer 41, motion H28. Och jag är väldigt förvånad att jag är den första som tar upp det, för det var en lång, lång rad på människor bakom den här motionen och också Länsförbundet i Kalmar. Och jag kan berätta att min landsmöte i Östergötland också ställde sig bakom den här motionen. Det handlar om att undanta tecknade bilder från barnpornografilagen. Det här är någonting vi hade en jättediskussion om i våras. Det var många tunga juridikvetare som kritiserar lagen. Vi hade en jättedebatt. Det här är en viktig, viktig yttranderättslig och liberal fråga.
Jag yrkar bifall till den här motionen. Och jag vill säga som sista sak, vi hade sex och samlevnad i min skola i höstas. Vi tittade på en tecknad film med ungdomar under 18 år som hade sex, som är gjord av RFSU och Utbildningsradion. I sådana fall, om vi håller lagen kvar, så behöver den också anmälas. Tack. Tack för det. Då är det Jonathan Marsnik och därefter Bonnie Bernström. Du strök dig, sånt gillar vi här framme. Och då är det Bonnie Bernström och sen Jens Sundström. Jag blev apostroferad av Ann-Katrin Åslund och därför tänker jag bara upprepa mina argument. Att jag tycker det är viktigt att vi har en tydlig skillnad mellan äktenskapslagstiftningen och sambolagstiftningen. I äktenskapslagstiftningen så avtalar man vad som ska vara särskilt, i sambolagstiftning vad som ska vara gemensamt. Om detta drabbar kvinnor eller män mer eller mindre, jag kan inte svara det, men om man ska titta på hur förmögenheter är fördelade så är det ju så att kvinnor är betydligt fattigare än män. Så att nog är det i så fall kvinnor som drabbas, men jag tror det är för förhastat att säga att det är en kvinnofråga. Innan jag ger ordet till Ann-Katrin så vill jag bara för ordningens skull, eftersom Liberala ungdomsförbundet också varit framme i den frågan. För att vara apostroferad så måste man vara nämnd vid sitt namn, sitt personnamn. Det räcker inte att säga kvinnoförbundet, ungdomsförbundet eller studentförbundet. Då är man inte så att säga apostroferad. Då går ordet till Ann-Katrin Åslund. Jag hade lite med tänkt mig just så att jag inte skulle apostrofera någon person för det skulle gå lite fortare. Men ja, Bonnie, det är så att om man tittar på vem som äger mest så är det fortfarande så att det är män som äger mest. Men det beror ju på att man tjänar mer. Det beror inte på att man ärver mer. För där är ju lagstiftningen lika. Men det beror på, vi hörde ju här alldeles förut när det var så att pengar hade satts in av mamma och pappa i villan, men mannen hade sett till att hans del var en enskild egendom. Det är precis så det går till. Så att kvinnor inte är lika rika som män, det beror mer på lönen än vad man har fått i arv eller gåva. Tack, då går vi tillbaka till talarlistan och då är det Jens Sundström, därefter André Frisk. Jag är ju inte bitter, men i skuggan av de civiläktenskapliga drogtesterna så är det inte roligt att prata om nämndemännen. Det är tungt, det är uppförsbacke. Det är väl egentligen bara Per-Åke Fredriksson som har kommit upp med några argument, och han lyfter ju samma frågor som partistyrelsen också har tagit, det vill säga problemen med dagens sätt att utse nämndemän. De nämner ingenting om det jag skriver i mitt yttrande som har blivit yrkande på sidan 318 om nämndemännens viktiga koppling mellan de utbildade juristernas syn på lagstiftningen och det allmänna rättsmedvetandet. Och de säger ingenting om nämndemannasystemets bidrag till att det finns en koppling mellan juridiken och det civila samhället. Så bifall till mitt nämndemannaförslag. Glöm inte bort nämndemännen. Det är vi som sitter här om några år. Tack, då är det André Frisk och därefter André Nilsson. Jag tänkte bara försöka göra två snabba punkter här om H23 igen som inte har debatterats tillräckligt. De här drogtesterna ska ju då vara frivilliga, vilket jag har svårt att se. Många som pratar emot det pratar om att det är ett grupptryck som får tonåringar att ta narkotika. Men då tror jag ändå även att de här frivilliga drogtesterna skulle bli ofrivilliga på grund av grupptryck från föräldrar och rektorer och så vidare. Plus att om du nu är narkotika påverkad i skolan så tror inte jag du vill ta ett frivilligt drogtest. Så hela det här blir i sig helt oanvändbart. Tack. Tack, då är det André Nilsson och därefter Carl Axelsson. Jag vill tacka partistyrelsen och alla andra som har gått upp emot oss i H23. Det är ju kul att ha en debatt i alla fall nu. Ni har sagt att argumentet är att intresset att bekämpa drogbruk bland ungdomar väger över de här rättigheterna som vi här leder till. Men jag har ju visat på första sätt att det har ingen effekt. Folkhälsoinstitutet, Institute for Social Research, Skolinspektionen, Ryoko Yamaguchi som är doktor på Harvard, kan ni inte visa på att den här forskningen är felaktig eller visa på annan forskning, då har ni ju inga argument och då har ni ju ingen anledning att inte bifalla motion H23. Tack, då går det Carl Axelsson och därefter Eva Halling. Jag har flera gånger talat om att det här är ett vägval.
vi har ett vägval i rättspolitiken, och då kan man kolla lite på vad Folkpartiet tycker och vad PS tycker. Folkpartiet stöder FRA, så man kan identifiera och kartlägga hela våra liv i princip socialt. De stöder Ipred, så man kan kolla vad vi laddar ner, vad vi har för filer på våra dator. De stöder datalagringsdirektivet, så man kan kolla vem vi ringer, vem vi smsar med, vem vi mejlar med. De tar inte avstånd från brottsprovokation, så staten har möjlighet att locka oss till brott. Det fortsätter ju. De vill ha frivilliga drogtest där mamma och pappa kommer säga: varför vill du inte göra det här, Johan? Och sen så är man guilt-trippad till att göra drogtest. Jag gillar inte det här vägvalet. Jag tycker att det är ett fel vägval. Vi måste välja rättssäkerhet framför rättseffektivitet. Tack för det. Då är det Eva Halling och därefter Susanne Torgersson. Jag tänkte på det här med att inte ha en strikt civilrättslig äktenskapslagstiftning. Som jag ser det, att rangordna religion, då inte alla samfund har vigselrätt. Om jag tillhör en Freja-kult eller om jag tillhör Svenska kyrkan, så måste jag väl hanteras på samma sätt av samhället. Därför tycker jag att man ska gå till kommunhuset och gifta sig. Och sen om man vill ha en Freja ceremoni eller den Svenska kyrkans ceremoni eller den ceremoni med sina vänner sen, så vill det upp till var och en. Men man måste ju behandlas lika av samhället vilken religion man än tillhör. Tack för det. Då är det Susanne Torgersson och därefter Henrik Lundin. Ordförande, Folkpartivänner. Jag vill yrka bifall till partistyrelsens yrkande när det gäller motion 41. Tvinga inte människor att ingå civilrättsligt äktenskap, utan låt dem välja. Det har varit någon slags idealiserande beskrivning av hur det är det här, hur det kommer att bli med ett obligatoriskt civiläktenskap där människor själva kan gå och välsignas i kyrkan. Den möjligheten finns redan nu. Det finns till och med en ritual i Svenska kyrkans handbok som heter välsignelse över civilrättsligt ingånget äktenskap. Det används av ytterst få personer, i allmänhet sådana som vigs utomlands. Jag tror vi har en på podiet för övrigt som just har gjort på det sättet. Låt människor välja själva istället. Jag har varit med länge i det här partiet, och jag minns när jag såg Per Ahlmark, det tyckte jag var så roligt, att då hade vi ett mantra på alla torgmöten att säga, och det var svårt när Socialdemokraterna tog bort det, nämligen rätten att förbjuda människor att kollektivt anslutas till ett politiskt parti. Och då sa vi alltid så här: vad är det för fel på ett system där människor själva får välja vilket parti de ska gå in i? Jag säger samma sak. Vad är det för fel på ett system där människor själva får välja på vilket sätt de vill ingå i äktenskap? Då var tiden ute, Susanne. Tack för det. Och då går det ordet vidare till Henrik Lundin och sen Mattias Lönnqvist. Tack, fru ordförande. Jag vill prata om motion H13. Gällande nämndemän och utskottets förslag 23, 24 och 25. Partistyrelsen bifaller mitt första yrkande och utskottets förslag 23 om höjda nämndemannarvoden, vilket jag välkomnar. Gällande utskottets förslag nummer 24 om kvalitetsbedömning av nämndemän yrkar i första hand bifall, i andra hand att införlivas i det nya rättspolitiska programmet. Gällande utskottets förslag 25 om att underlätta för yrkesarbetande att vara nämndemän yrkar i första hand bifall, och i andra hand att införlivas i det nya rättspolitiska programmet. Angående utskottets punkt 50, motion H34 gällande datalagringsdirektivet, så efterlyste Luff mer debatt. Det var många som stod upp och applåderade Cecilia Malmström här förut i hennes utmärkta tal, men lyssnade ni på vad hon sa? Hon sa: vi behöver vara mer proaktiva. Mer proaktiva. Det betyder i praktiken att vi behöver datalagringsdirektivet, vi behöver FRA-lagen. Jag själv anser att det är helt nödvändigt i skyddet av vårt land och vårt samhälle. Tack. Tiden ute. Tack för det. Innan jag lämnar ordet till Mattias, så vill jag säga att om det är någon som sitter och håller på ett yrkande där ute, så vill vi hemskt gärna ha in det, för om 10 minuter så kommer vi börja votering, och vi är väl uppe i en 40 yrkande nu, så det vore bra om vi fick ordning på allihopa. Så kom in med era yrkanden om ni har det. Då Mattias, varsågod, och sen är det Andreas Froby.
Tack för det. Jag tänkte prata om punkt 41, motion H28, den om huruvida teckningar ska kunna räknas som barnpornografi eller ej. Jag är också lite förvånad att så få personer har pratat om den här. Så som jag ser det, ett rättssamhälle har ett antal principer. Det handlar om rättssäkerhet, lika lag för alla, att man ska ha rätt till representation och så vidare. Men en viktig del måste ju också vara att man ska fällas för verkliga brott och inte för påhittade brott. Och det är ett stort problem här, för att här är inget verkligt brott utan det är ett påhittat brott. Det är fantasi som vi fäller. Det är egentligen en morallag för att säga att det här ska man inte få bli upphetsad av. Och i stort sett så håller partistyrelsen med. Men sen på slutet så snirklar de till det för att kunna anse att det ska vara besvarat istället. Och då säger man att man kan skapa bilder, tecknade bilder utifrån det här. Ja, det är för sig sant då. Men jag tror inte kvaliteten blir så bra. Framförallt tror jag att det är mycket enklare att göra från scratch än att använda riktiga bilder. Så att det viktiga här är att jag tycker att man ska inte kunna fällas för fantasier. Man ska inte kunna fällas för påhittade saker. Och därför så yrkar jag att motionen ska bifallas. Tack. Då går ordet till Andreas Froby och därefter Viktor Zetterman. Ja, jag tänkte just prata om det som föregående talare just tog upp. Jag tycker också att inte så många tar upp det här. Det, som föregående talare sa, varför... Och det har talats om tidigare i debatten om att brott ska bekämpas som kränker andra individs integritet. Men som har sagts, vems integritet kränks av att en teckning, att man kollar på en teckning där man påstår att det är ett barn på? Vems kränks? Varför ska det vara olagligt? För att sen komma in på en annan viktig integritetsfråga, där exempelvis en partistyrelseledamot går upp och säger att Roger Haddad går upp och säger att datalagringsdirektivet är bara man ser bara vilka som skickar och sånt, men med FRA som andra har nämnt så kommer man ju kunna läsa det också, så en kombination av de båda skapar en katastrof. Och sen för att säga det här med Cecilia Malmström, som en tidigare talare sa, är att det är så att tidigare sa att vi skulle lyssna på Cecilia, men Cecilia borde lyssna på sina egna researcher, för de säger att datalagringsdirektivet inte ger någon verkan. Så bifall motion 100H28 och datalagringsdirektivsmotionen. Då är det Viktor Zetterman och därefter Cecilia Wikström. Tack för ordförande. Som förbundssekreterare för unga europeer så ser jag europeisk integration och ökad integrering mellan medlemsstaterna som något ytterst viktigt. Brottsligheten rör sig över våra gränser och mellan medlemsstaterna. Polisen får i undantagsfall röra sig över gränserna. Vi behöver mer medlemsstatligt samarbete mellan polismyndigheterna. Därför bör brottsbekämpningen utökas och ett europeiskt FBI, det samarbetet bör utökas. Europol bör få ökade befogenheter. Därför yrkar jag bifall på punkt H8, utskottsförslag 14. Tack. Tack för det. Då är det Cecilia Wikström och därefter Fredrik Snejbjerg. Tackar, tackar. Jag vill börja med att yrka bifall till motion nummer 41. Jag är en av de ytterst få i denna lokal som äger vigselrätt, och den har jag fått utan att be om den. Och det var när jag för 17 år sedan vigdes till präst. Redan som student verkade jag för att kyrkan och staten skulle skiljas åt, och det skulle vara mycket tydligt. 2000 så var det så att kyrkan och staten skildes, men vad vi ser idag är en reminiscens där präster fortfarande lånar ut sig att tala av statens vägnar, att utöva myndighetsverkan. Och det är jag klart emot. Jag tycker att vi ska göra som många andra civiliserade europeiska länder, underteckna ett papper och sen ha en kyrklig ceremoni. Detta är väldigt viktigt principiellt. Det kommer inte att vara så som andra säger att det är krångel. Det här, vi fyller i så många blanketter ändå i detta land, så en blankett mer eller mindre tål vi. Jag tycker att det är viktigt att präster inte ska agera åt statens vägnar. Och så vill jag påminna er om en sak som bär mig varje dag i mitt liv. Störst av allt är kärleken. Och den blir inte mindre för att man skiljer kyrkan och staten åt och gör det mycket tydligt. Detta är en liberal ideologi och vi ska vara principfasta. Tack för det, Cecilia. Då är det Fredrik Snejbjerg och därefter Helene Odenjung. Tack så mycket, ordförande.
liberaler, jag tänkte gå upp och prata lite grann om det här som vi nästan inte har nämnt, det vill säga det här med närpoliserna. Jag kommer från en kommun som har 38 000 invånare. På sommar så har jag 20 000 invånare i min kommun. Min närmaste polisstation finns i Nacka. Jag kommer alltså från Värmdö Gustavsberg. Min närmaste polisstation finns i Nacka, en mil bort. På somrarna finns det en och annan som tänker att jag kan ta bilen med lite i blodet. Jag kan åka runt med lite i blodet vad det gäller båtar och så vidare. Jag tycker det är ett jätteproblem. Vi har ingen närpolis. Vi har problem med unga tjejer som dricker och super mest i hela länet. Vi har problem med tobak bland unga. Bilar som far fram som skottspolingar runt omkring. Jag ser fram emot att Johan Persson gärna lägger ut fler poliser till oss. Det är ingen lösning i det långa loppet med jättemånga poliser överallt. De löser ingenting allt, men poliser är faktiskt bättre än inga poliser alls. Därför skulle jag gärna vilja se fler poliser ute hos oss i Värmdö. Tack så mycket. Tack för det. Och då är det Helene Odenljung och därefter Leif Berggren. Tack så mycket. Landsmötesvänner, jag har suttit och lyssnat på debatten lite på distans och det är lite roligt att få följa. Det är så mycket som svajar i salen just nu. Jag skulle vilja kommentera några debatter som har varit på tapeten. Dels debatten om frivilliga drogtester där en enig partistyrelse och ett enigt utskott ställer sig bakom att vi ska testa detta. Om skolan vill, om föräldrarna vill, om ungdomarna vill så ska det inte vara förbjudet. Kära vänner, vi måste göra allt vi kan för att skydda de ungdomar som hamnar i drogträsk. Det här är ett sätt att faktiskt lösa det på. Att man genomför frivilliga tester, frivilligt för skolor och frivilligt för föräldrarna. Ta den chansen. Den andra diskussionen som jag blev lite överrumplad om måste jag säga. Jag har också vigselrätt. Och för mig är det fullständigt självklart. Varför lösa ett problem som inte finns? Låt människor få välja om de vill gifta sig i kyrkan, i ett annat samfund eller komma till mig. Störst av allt är kärleken. Tack, då är det Leif Berggren och därefter Martin Engeby. Kära landsmötesombud, det här gäller första hand motion H52, Jan Ertsborn, punkt 84. Någon sa här tidigare att man inte upplevde att detta var ett problem. Men snälla, lyssna på P1. Lyssna på lag och rätt, plånboken och vad som helst. Det är ständigt fråga om detta med arv och gift och rätt och sådana saker. Detta är ett problem i vardagen för många. Ring till jourtjänsten på Lantmäteriet och fråga dem hur pass många frågor de får om huruvida man äger sitt ärvda fritidshus själv eller om man gör det gemensamt i äktenskapet. Självklart ska det vara bifall på Jan Ertsborns motion i det här sammanhanget. Men lyssna också gärna på Madeleine Sjöstedt, alltså i de här frågorna som handlar om IPRED, FRA och datalagringsdirektivet, partistyrelse, kära vänner. Bjud in henne. Hennes argumentation är ju klockren. Slutgiltigt. Punkt 51, motion H53. Det handlar om jäviga domare. När domaren är med i samma klubb som någon som står åtalad eller vittnesmålet. Då var tiden ute. Bifall motion H53. Då går ordet till Martin Engeby och sen är det Göran Staxäng. Tack så mycket. Det är inte Folkpartiet i Landskrona som bestämmer vad som uppfattas som frivilligt, utan det är individen som bestämmer vad som uppfattas som frivilligt. Det är inte Folkpartiet som bestämmer vad vi tycker andra ska uppfatta som frivilligt, det är vad individerna uppfattar som frivilligt. Det finns och har länge funnits frivilliga drogtester. Man kan gå till en vårdcentral och drogtesta sig. Det är ett frivilligt drogtest. Det som ni pratar om är inte ett frivilligt drogtest. Det finns ett socialt tryck där. Det finns frågor som i sig själv är påflugna. Om jag ställer mig och frågar här om ett kommunalråd var nykter när han kom hit i morse, då är det en fräck fråga. Man ställer inte sådana frågor. Man anklagar inte någon genom en fråga för att vara droganvändare. Jag vill inte ha ett brev från min sons skola, han är 15 år, där jag måste säga nej till att han ska vara med i ett drogtestprogram. Det här är ett oliberalt förslag, stryk det. Eller jag menar bifall till motionen. Tack så mycket. Tack så mycket, och då ska jag be om ursäkt för det, Avaz Karim. Nu, varsågod. En minut. Ja, tvångsvill äktenskap. Varför ska ni bestämma hur ska jag vill gifta mig? Det är väl inte liberalt? Det tycker inte jag. Man ska inte tvinga folk att gifta sig på ett visst sätt. Folk gör som de vill och det är inga problem.
Varför ska vi gå in och styra något som inte är ett problem för någon? Drogtesta elever. Skolan ska jobba med förebyggande och värderingar, inte med att testa elever. Jag undrar var vi på väg. Tvång och kontroll, är det det som en liberal parti ska syssla med? Jag är inte ombud, men snälla ni som är ombud här och röstar, rösta med era liberala värderingar, inte med bakomsträvande och kontrollerande värderingar. Tack. Tack för det. Då är det Göran Staxäng och som ni ser kommer Robert och sen Moa Granqvist och Robert Andersson är sista talare i den här debatten. Sen går vi till votering. Jag finner att föregående talare berör precis den punkt som jag själv ville ta upp här. Det är inte med drogtester vi åtgärdar ungdomars drogmissbruk. Vi är alltför benägna att hela tiden tänka på hur vi löser problem som vi har framför oss. Det måste vi ju naturligtvis göra, men vi måste påbörja diskussionen hur vi agerar långsiktigt. Jag efterfrågar som konkreta förslag föräldrautbildning. Hur ska jag kunna hantera min treårings trots och inte skapa en distans mellan mig och barnet så att barnet sen lämnas åt sig själv och att hantera alla frestelser som utsatts? Jag vill se kultur i skolan, in med kulturskolan, så att alla barn i förskola och skola får utöva egen kultur, bygga självkänsla, identitet, uttrycka känslor på positiva, konstruktiva sätt. Och se skolan, kunskapsskolan, inte bara som en ställe där vi erövrar kunskap, utan där vi upptäcker vår hantering individuellt att tillägna oss, just på mitt specifika sätt, kunskap. Tack. Då är det Moa Granqvist och därefter Robert Andersson. Angående motion H33, datalagringsdirektivet. Landsmötet brister i diskussionen om konflikten mellan den enskilde individens rätt till integritet och statens skyldighet att skydda sin befolkning. Varför tar Folkpartiet Liberalerna inte ställning till individens rätt? Framförallt när den möjliga vinsten är tvivelaktig. Varför skulle staten ha rätt att samla dessa uppgifter om oss medborgare? Thomas Bodström är en av hjärnorna bakom denna fråga. Det är ett EU-direktiv, men Folkpartiet borde ställa sig kritiska, göra allt för att hejda och i förlängningen omvandla direktivet i EU. Var jag mig i världen vänder står min integritet i statens händer. Staten är inte Gud. Bifall H33. Tack för ordet. Nu då är det Robert Andersson och sen så har partistyrelsen sista ordet här. Tack så mycket. Jag skulle vilja yrka bifall till motion H32. Jag tycker inte att brottsprovokation hör hemma i en liberal rättsstat. Jag tycker det är ganska orimligt att polisen, som är våran ordningsmakt och vårt uppgift att upprätthålla lag och ordning, ska börja provocera fram brott. Det är ungefär som att ett sjukhus skulle börja sprida influensan för att sen få mer patienter för att bota. Det hänger liksom inte ihop. Jag tror att om polisen skulle börja provocera fram brott så skulle det riskera att inte bara kraftigt försämra utan även till och med kanske rasera hela förtroendet för polismyndigheten. Polisen har alltid för mig varit något jag kan känna trygghet i och jag hoppas att ni röstar att jag även i fortsättningen ska kunna göra det. Tack. Då är det så att partistyrelsen har bett att få kommentera och jag vet inte vem som kommer företräda partistyrelsen. Är det Torkil eller är det Erik? Det är Erik. Varsågod Erik Ullenhag. Tack. När det gäller frågan om frivilliga drogtester så är det någonting som vissa kommuner har valt att införa. I vissa kommuner har varit folkpartistyrda som Landskrona. Det här är ju ett sätt att möta en utmaning vi har med narkotikaanvändning som är rätt oroande. Man kan alltid dra de där gränserna vad gäller liberalism lite olika. Vad har jag frihet att göra? Vi brukar dra gränsen vid att jag har inte frihet att göra saker som allvarligt kan skada mig själv eller min omgivning. Och det är narkotikans verklighet. Sen vet jag den debatt vi har runt om i Europa där man säger att om det här med lätta droger är inte så farligt. Men problemet framförallt i Sverige är att lätta droger är rätt hög grad en inkörsport på tunga droger. Man bör väl påminna också om att justitieombudsmannen har granskat de här drogtesterna som vi använder på några håll i landet.
och inte funnit anledning att anmärka. Däremot är regelverket mycket strikt, ska vara mycket strikt i meningen att det måste vara frivilligt. Och låt oss i vart fall fortsätta den här verksamheten som precis har börjat ett tag, utvärdera hur vi ser att den går. Men att slänga bort ett av verktygen i kamp mot narkotikaanvändning tror jag vi ska akta oss lite grann för. Bifall partistyrelsen. Då så. Vi har sagt att vi skulle börja voteringen ungefär nu. Kan vi därmed anse debatten för avslutad? Så har jag. Jag kommer nu då läsa upp vilka yrkanden vi har. Och så ska vi sakta ta oss igenom detta. Så vi hänger med allihopa, inte minst jag själv. Då har vi ett yrkande av Christer Winbäck som innebär bifall till motion H3 med tillägg av att det ska gälla mansjourer också. Roger Haddad har yrkat bifall till motion H6. Det har också Ragnhild Kjellberg gjort. Carina Ingelsson har yrkat bifall till motion H7 yrkande 1. Viktor Zetterman har yrkat bifall till H8 attsatserna 1 och 2. Mats Elkott har yrkat bifall till att verka för att återinföra flera tingsställen. Den motionen handlar om tingsrätter, men det här kommer som ett tillägg då till tingsrätter på punkt 20. Sen är vi då på utskottsförslag 21 och där har Jens Sundström yrkat bifall till en text som ligger i landsmöteshandlingarna på sidan 318 del 1 i hans yttrande där över motion H11. Claes Jägervall har yrkat bifall till Jens Sundströms yrkande där i landsmöteshandlingarna. Stefan Saleng har yrkat bifall till motion H12. Henrik Lundin Tyresö har yrkat bifall till motion H13 andra och tredje attsats. Jonas Stäv har yrkat bifall till motion H15. Jan Jönsson och många, många fler har yrkat bifall till motion H23. Mats Elkott och några fler har yrkat bifall till motion H25. Mattias Lönnqvist har yrkat bifall till motion H28, liksom Andreas Froby. Helena von Schantz har också yrkat bifall till motion H28. Benny Lindholm med flera har yrkat bifall till motion H32. Andreas Froby har yrkat bifall till motion H33. Och det har också Mattias Sundin gjort och dessutom yrkat bifall till motion H34 yrkande 1. Hedvig Kastenholm har yrkat bifall också till H34 yrkande 1. Leif Berggren har yrkat bifall till motion H35. Och sen på motion H51 så har då utskottet yrkat avslag och där partistyrelsen vidhållit sitt förslag. Eller förlåt mig, det var precis tvärtom va? Så jag ska säga fel nu här till er. Ska vi vara ordentliga? Kolla. Utskottet har föreslagit att H41 ska bifallas. Partistyrelsen, Torgersson med flera har föreslått att motionen H41 ska avslås. Stefan Saleng har bifallit motion H45. Jag har yrkat bifall på motion H45. Frida Gårdemo har yrkat bifall på motion H46. Mikael Wendt har yrkat bifall till motion H50. Bonnie Bernström med flera har yrkat bifall till reservationen punkt 84 på punkt 84 i utskottshandlingarna. Detsamma som motion H52 avslås. Där har alltså utskottet yrkat bifall till motion H52. Och sen var samma där, ja, det var någon som heter Charlotta. Britt-Marie Lövgren har gjort också det. Och Stefan Saleng har då också yrkat bifall till motion H53. Och Eva Halling har yrkat bifall till motion H54 tillsammans med Marie Wahlgren. Hängde ni med? Ja. Då går vi, börjar vi. Utskottslistan punkt 5.
Christer Winbäck har yrkat bifall till motionen med tilläggsyrkandet att det också ska gälla mansjourer. Utskottet har ansett att motionen ska besvaras med partistyrelsens yttrande. Bifalles utskottets förslag. Christer Winbäcks förslag. Jag finner utskottets förslag bifallet. Punkten 9, motion H6, där har Roger Haddad med flera yrkat bifall till motion H6 och utskottet har ansett den besvarad med partistyrelsens yrkande. Bifalles Roger Haddads yrkande? Utskottets yrkande? Jag finner utskottets yrkande bifallet.